andra grejer. Man kanske oroar sig för sin ekonomi. Kommer man klara sig? Kommer man kunna bo kvar i huset som man har? Får man de ersättningar man har rätt till? Eller borde jag göra någonting annat för att få ut alla försäkringar och allting som jag har? Och har man barn så oroar man sig såklart jättemycket för dem. Vad ska hända med dem? Förstår skolan hur de ska bemöta mina barn? Och en mängd sådana frågor finns det såklart. Väldigt många är ledsna över att man inte var mer förberedda. Att man inte visste hur ens partner ville ha det. Hur ville de ha det med begravningen? Vem skulle ärva vad? Det finns väldigt mycket sådana frågor. Väldigt mycket som man är ledsen för att man inte tog reda på och pratade om innan. Man upplever också att det plötsligt blir tyst från samhället. Ofta har man ganska mycket kontakt innan ens partner går bort med sjukvården. Sen blir man hemskickad med det, när det ofattbara beskedet om att man är ensam. Och sen hör man ingenting från samhället förutom att det kommer ett brev där din efterlevande pension har blivit beviljad från Pensionsmyndigheten och någonting från Skatteverket om att det är dags att göra bouppteckning. Men det är den enda kontakten du får från samhället. Jobbar du så behöver du kanske bli sjukskriven. Du kanske inte mäktar med att jobba. Och då är det mycket upp till vilken läkare du träffar om du blir sjukskriven. Det finns ingen tydlig diagnos för dig varför du ska bli sjukskriven. Så det är väldigt mycket upp till vilken läkare du träffar, vad du får för diagnos. En del ställer upp psykiska diagnoser. Och det kan ju uppfattas som väldigt kränkande av många som uppfattar sig själva som mentalt starka. De har aldrig varit sjuka. De är bara ledsna för att ens fru har gått bort. Och så blir de klassade som psykiskt sjuka, vilket de uppfattar som en oerhörd kränkning i det läget. Och så här vill vi inte att det ska vara. Det är när vi är som svagast och när vi behöver mest hjälp. Samhället ska finnas där och stötta oss som bäst. Så det är någonting som vi jobbar med i ett projekt. Som vi här kallar för uppdrag efterlevande. Vi från Antrop jobbar tillsammans med Pensionsmyndigheten, Skatteverket och Försäkringskassan. Ett väldigt tätt samarbete kring att göra livet bättre för de som har förlorat en nära anhörig. Vi har förmånen för att jobba tätt ihop och ha tillgång till all expertisen från de här myndigheterna kring hur olika ersättningar fungerar, kring hur juridiken är, till vilka frågor deras kundtjänst får. Och genom det här täta samarbetet så är det vi vill göra är att förbättra samhällsservicen till medborgare som hamnar i den här situationen. Och vi vill driva den här samhällsutvecklingen behovsdrivet. Vi tänkte dela med oss här av tre väldigt viktiga framgångsfaktorer från det här projektet. Det är ett pågående projekt, så det är inte realiserat än, men det håller på att ske. Och den första punkten handlar om att vi måste ha en väldigt stark empati för medborgarna. För att förstå hur har de det i den här situationen. Vi har fått massa ledtrådar genom att prata med kundtjänst såklart, genom att jobba tätt samarbete med begravningsbyråer som träffar många i den här situationen, träffar anhöriga organisationer. Men framförallt så har vi fått väldigt mycket input genom att prata med de som faktiskt är i situationen eller nyligen har varit i den. Vad har de för erfarenheter? Var brister? Var fungerar det idag? Och tack vare de insikterna vi har fått så har vi haft möjlighet att jobba tillsammans i den här gruppen och skapa bättre tjänster, bättre service, generera en mängd olika idéer. Och också göra det utifrån och in. Inte förbättra för varje myndighet enskilt, utan vad kan vi, om vi gemensamt tar grepp om det här, hur kan vi göra bästa möjliga service? Vi har jobbat med personer som tar fram olika personer, för såklart så har man olika behov. Det skiljer såklart vilka behov man har, om man arbetar eller inte. Om man var den i familjen som skötte det mesta praktiska, det ekonomiska. Hur man påverkas av sorgen. En del blir alldeles handlingsförlamade. En del blir väldigt handlingskraftiga. Sådana faktorer påverkar såklart vilken information man behöver. Vilket stöd man behöver. Och det vi skapar lösningar för är att vi vill komma bort från den här känslan av att samhället lämnar mig ensam i den här situationen. Det blir bara tyst. Vi vill skapa ett samhälle som bryr sig. Som faktiskt kanske kontaktar personer efter bortgången. Som ger service på olika villkor, där det finns jourtelefoner, det finns möjlighet till informationsträffar och annat. För att både lösa praktiska frågor men kanske också stötta i sorgarbetet. Vi jobbar där med ett koncept som vi kallar för efterlevande centralen. Att forma en gemensam service med tränad personal som faktiskt vet hur man bemöter människor i sorg. Så det var en del där. En annan viktig del är att man måste ha tillit till processen.
När det handlar om ett sånt här projekt som är designdrivet och som ska utgå från att göra det bästa möjliga för medborgarna, göra det behovsdrivet, så vet man i början av projektet inte vad man kommer att leverera. Och det går ju lite stick i stäv med de projektmodeller som finns hos myndigheter och andra organisationer där man tidigt ska definiera vad kommer vi leverera kopplat till varje produktmål. Men vi har haft förmånen att få jobba med en modig och tålmodig styrgrupp och projektgrupp som har låtit oss vara fria till en början och kunna definiera ett önskat läge och kunna definiera vad vi verkligen kan göra som är det bästa möjliga servicen för de medborgarna. Så det är väldigt viktigt att man litar på att processen kommer ge oss svaren. Man har inte svaren från början och man vet inte vad man exakt kommer leverera och om det kommer ta 1 år eller 3 år. I början av en sån här process så vet man inte det. Till exempel, det fanns ganska mycket hypoteser om vad vi skulle komma fram till för lösningar. Det fanns såklart idéer om en samlad informationswebb med kanske checklister, kalendrar för vad man behöver göra. Men en av våra personers, Ada, hon är en äldre pensionär som inte är särskilt digital, som är ganska handlingsförlamad av sorgen. Hon skulle inte vara behjälpt av den lösningen, utan för henne så är det absolut bästa man kan göra att ta bort så mycket som möjligt från henne, att göra fler processer automatiska. Idag faller efterlevande pensionen ut automatiskt, vilket är fantastiskt. Kan man inte göra som änkepensionen eller göra bouppteckningen i princip automatiskt? Det vore ett fantastiskt stöd. Så det är en typ av lösningar vi tittar på. Och sen så måste man också, för att kunna göra större förändringar, så måste man ha en hög ambition att driva långsiktig förändring och inte stoppa upp på att det kanske är någon lag som står i vägen eller att det krävs organisationsförändringar. Man måste våga ha ambitionen att verkligen driva långsiktiga förändringar och ge sig på även de svåra hindren. Vi har ju som mål, ett effektmål i det här projektet, att ge en bättre service och skapa en ökad upplevd trygghet. Och har vi det målet så kan vi inte stanna när vi stöter på små hinder, utan vi måste fortsätta försöka ge oss på de större frågorna. Ett sådant exempel i projektet här är att vi förespråkar att vi, för att komma bort från det här att det är upp till varje läkare som avgör om du är sjukskriven eller inte, så ser vi att samhället behöver på något sätt erbjuda tid för att sörja. Vi pratar om sorgedagar, liknande kanske pappadagar. Vi pratar också om att införa diagnoser som sorg, att man behöver samarbeta med Socialstyrelsen så de tar med i de nationella riktlinjerna att det finns även sådana diagnoser som sorg. Så att vår persona Lars slipper bli kränkt av att få en psykisk diagnos, till exempel. Så det är lite vad man måste våga ge sig på och vad som vi ser är viktigt i det här projektet. Så det var väl egentligen de tre delarna här för att kunna skapa en bra behovsdriven samhällsutveckling som verkligen försöker göra skillnad för målgruppen. Det var det här med empati för medborgarna, verkligen utgå från deras behov, förstå dem på djupet, ge ut där, gå i deras skor och förstå dem. Lita på processen, ni kan inte veta vad ni ska leverera när ni ger in i processen. Och sen så ha en hög ambition, ge på även de svåra hindren och försök överkomma dem för att kunna skapa riktigt smarta och bra lösningar. Ja, det var det som jag tänkte berätta om från det här spännande projektet. Ja. Vad får ni för reaktion när du säger det här med sorg som diagnos? Micken är den på? Nu är den på. Vad får ni för reaktioner när ni pratar om sorg som en diagnos? Vi har fått väldigt positivt från. Det är ju, just den är ju mer en fråga som handlar hos Försäkringskassan av de tre myndigheterna. Och deras reaktion i styrgruppen och så är att det är väldigt positivt. Att det är en fråga som de tar vidare och kommer verka för. Som en första reaktion på det hela. Tilliten till processen då, hur känns det? Det känns bra. Det är ju alltid svårt. Det fanns i det här projektet, liksom i många andra, uppsatta produktmål att vi ska göra de här delarna. Vi hade 7 produktmål. Men efter vi har satt upp ett önskat nyläge så har vi delvis gjort om de här produktmålen lite, vad som innefattas i dem, och sen lagt till 5 ytterligare på lite av de här större, mer långtgående förändringarna som vi ser man behöver skapa förändring kring. Det här med sorgepeng, kanske lagar och regler runt sparregistret och sådana frågor.
Tror du det kommer leda till förändringar allra längst fram i policyprocessen också? Ja, men det hoppas och tror jag. Nej, men det är ju positivt att det har ju fått fortsatt finansiering, den här livshändelsen, efter att bli efterlevande, att fortsätta driva det arbetet. Så det finns gott hopp om att det ska bli riktig skillnad. Du är kvar här hela dagen. En stund till? En stund till varje fall. Så om ni har fler frågor till Erik. Ja. Då får vi springa här, Jenny. Jo, en fråga bara. Ja. Hur får man tillit för processen, som du säger? Hur får man det mandatet i sin egna organisation, sin egna myndighet? Men det är en väldigt bra fråga. Och det handlar ju om att visa på positiva exempel där att det faktiskt är den här processen som har tagit den fram till målen. Och titta hur andra organisationer har jobbat. Visa på att en designmetodik faktiskt är det som leder den fram till målet och kan få till de här lite större förändringarna, inte bara de små effektiviseringarna. Tack! Du får också lite god choklad till fiket. Tack så mycket. Tackar. Vi kör igång direkt med nästa snabba föredrag, och då är det: hur gör vi när medborgarna inte vill engagera sig? Anna Grives, som är verksamhetsdesigner på Transformator Design. Det är inte alls svårt. Det ska bli spännande att höra. Får ni på micken? Nej, nu. Hej. Anna Grives heter jag. Kom från Transformator Design. Jag har en presentation här där öarna har trillat ur. Men hur gör vi när medborgarna inte vill involvera sig, ska jag prata om idag. Jag har 10 minuter på mig. Ni får liksom så här när jag behöver sluta prata. Jag kommer prata lite grann om bara oss på Transformator Design och hur vi jobbar. Lite snabbt så ni kan sätta er in i våra metoder och hur vi hanterar utmaningar. Sen kommer jag gå in på det här uppdraget vi fick av HSF och SKL. Ja, så där ser de ut. Transformator Design. Vi jobbar med research och innovation i samma process som involverar kunder och medarbetare. Lite svar på din fråga som du hade där tidigare. Att hur gör man för att förankra saker och ting i organisationen? Vi jobbar väldigt mycket med att involvera dem som vi jobbar tillsammans med. Genom täta avstämningar, allt inkludera viktiga budbärare. Eller dessutom skeptiker eller sådana som kan ifrågasätta projektet. Det här är våra styrkor. Vi är Sveriges ledande byrå inom service design. Vi jobbar med väldigt stora uppdragsgivare. Att både tjänsteutveckla men även utveckla deras organisationer och strukturer. Hur kan de jobba på bästa sätt för att möta så hög kundnöjdhet som möjligt? Vi har effektiva och beprövade metoder. Den är så jävla kaxig. Men de är faktiskt det. Och vi har mätbara resultat på folk som har jobbat med oss och hur de har uppnått jättebra resultat genom att implementera det vi har rekommenderat. Vi är kanaloberoende. Jag ska gå in mer på det. Vi tar alltid avstamp utifrån vad kunderna har för behov och drivkrafter. Det här är jätteviktigt för att uppnå kundnytta, kundvärde. Och vad vi gör i alla våra projekt är att lyssna på kunderna och förstå vad är deras behov då? Vad är det de säger? Och det här gör vi genom många, många djupintervjuer. Vi har någon jättehög siffra på hur många djupintervjuer vi har genomfört genom tiderna. Det är extremt många timmar. Vi har ofta svårt att få stopp på samtalen, vilket är
för att vi pratar med kunderna om vad de tycker är viktigt i relation till vårt uppdrag. Vi ser till kundernas helhetsupplevelse. Det här är jätteviktigt för oss. Att inte fokusera på hur ska bästa bemötande vara på webben till exempel. Utan hur kan vi få en bra kundupplevelse genom hela resan. För att vi är ju kunder. Och vi lever ett liv. Vi lever inte i kanaler. Jag vet inte. Det är inte många här tror jag som anser sig vara en digital kund till sin teleoperatör till exempel. Utan man går ju på, man hör någonting av en kompis, man ringer kundtjänst eller man springer in i en butik. Sen går man vidare på webben, man beställer någonting, det krånglar, man ringer in till kundtjänst igen. Ja, ni känner igen scenariot. Uppdraget då. Och nu ska vi se, hur mycket tid har jag? Ja, 5 minuter. Vi fick uppdrag att öka deltagandet för cellprovtagning och mammografi. Det här är någonting som alla kvinnor i Sverige kallas till. Från det att man är 23 på cellprovtagning och från det att man fyller 40 på mammografi. Och det är redan idag ett högt deltagande, 80%. Men vi fick uppgift att höja det med hela 5%. Men genom att fokusera på de här svåra målgrupperna, jag vet inte om ni ser dem på den här skärmen, men socioekonomiskt utsatta, utlandsfödda, unga mellan 20 och 30 år och mitt i livet. Det här kan vi säga, det var inte bara en utmaning för de som kallar de här kvinnorna, det var även en utmaning för oss att faktiskt lokalisera och veta att vi pratar med rätt kvinnor. Socioekonomiskt utsatta, jättesvårt. Det här är en definition som HSF hade på folk som tjänar mindre än en viss summa pengar i månaden, eller tjänar eller får. Det var jättesvårt. Vi åkte runt. Ja, vi hittade dem till slut. Utlandsfödda. Där pratar vi med väldigt mycket somaliska, arabiska kvinnor. Och de ville inte prata enskilt med oss, utan de pratade gärna i grupp. Det var också en utmaning att sitta med tolk och förstå. Vad är nu behoven och drivkrafterna? Vad är de där underliggande signalerna som finns? Sen var det unga, 20-30 år. De hittar vi. Men vi hittar dem på vårdcentraler. Och där handlar det om att bygga förtroende hos vårdcentralen snarare än hos de unga. För att förstå. Vårdcentralerna kände att nej, men vilka är ni? Vad då? Designföretag? Vad håller ni på med? Och sen har vi de här mitt i livet som absolut inte hade tid att prata med oss. Eller gå på screeningbesök heller för den delen. Den socioekonomiskt utsatta sa att det här är någonting som jag inte prioriterar. Mina barn behöver mat. Jag behöver jobba. Jag behöver eller säkerställa att jag får en inkomst på något sätt. De utlandsfödda hade väldigt svårt att förstå vad är förebyggande vård. Vilket ju det här är. Man uppsöker vård när man är sjuk, när man har brutit benet eller för den delen har ont någonstans. De unga 20-30, de kände att det här med cancer, det drabbar ju inte mig, det drabbar de äldre. Och mitt i livet, de var också de här som sprang och jäktade och försökte få livspusslet att hänga ihop. Utmaningarna. Och det här är ett sätt antal grejer som vi förstår bygger den här muren av att faktiskt inte gå på de här provtagningarna. Där. Så, förebyggande vård är svår att förstå. Okunskap leder till missförstånd. Man hittar ursäkter att inte gå. Det här är, helt plötsligt blir man påmind om att man faktiskt är dödlig när man får de här kallelserna i brevlådan. Cellprov är inget som samhället pratar om. Det här är ju just livmoderhalscancer. Vi förstår att mammografi är någonting vi pratar om. Rosa bandet till exempel. Cellprov är det tyst om. Så vi förstod att det här är ett tabuområde. Screeningprocessen har många orosmoment som sagt. Ska jag få beskedet att jag kommer dö? Undersökning kommer innanför den privata sfären. Det här fascinerade oss. Det var alltså svenskfödda, bott och levt i Sverige, men alla hade faktiskt lite svårt att prata om det här. Vi kom väldigt nära och innanför någonting som var svårt. Upplevelsen av undersökningen är fragmenterad och kvinnan saknar förståelse för helhetsperspektivet.
Idag så skickar landstingen separata kallelser. De kommer vartannat år. Jag vet inte hur många av oss kvinnor här som får dem, men det är väldigt fragmenterat. De ser alla olika ut. En del tycker att rökning inte förbjuden är jätteviktig information på kallelsen, till exempel. Det tyckte inte vi. Eller vi förstod att kunderna inte tyckte det. Eller medborgarna. Lösningen. Vi hittade principer som var jätteviktiga för att få in hos HSF. För att förstå att det här är viktigt. Det här måste vi justera. Förstå syftet och känna sig motiverad att delta i screeningprogrammet. Uppleva att tjänsten är enkel, flexibel och trygg. Och förstå vikten av att återkomma, att faktiskt delta på det här förebyggande vården. Och tada! Det blev en ny nationell mall. Det här känns inte som så jäkla wowigt. Men vad vi förstod var så här, men skapa igenkänning. Gör någonting så att kvinnan förstår att nu ska jag gå på den här provtagningen. Det var inte vi som tog fram designen. Men vi gjorde alla riktlinjer och vi förstod att det var väldigt viktigt att avsändaren var tydlig så att man skapade trygghet och det var någonting som återkom. Och att man tydligt skulle förstå vad syftet var för att fatta att det är det här igen. Tala så att kvinnan förstår. Vi, alla som har jobbat med organisationer i organisationer, vet att vi har interna språk. Vi tvättade rent de här kallelserna och provsvaren från det interna språket och började prata ett språk som kvinnorna förstår. Eller som vi förstår. Där vi säger, svar mammografi, inga tecken på bröstcancer. Väldigt tydligt, rakt på och framåt. Nu känner jag att jag stressar igenom det här. Och det här viktiga, sätt i en större kontext. Börja informera tidigt i åldrarna så att kvinnor verkligen vet att det här är någonting man ska göra. Lärdomar från projektet. Vi stolpar in det här projektet rätt. Hur svårt kan det här vara? Vi fattade rätt så snart att det här är ett känsligt samtalsämne. Så vi var tvungna att gå tillbaka och ta ett steg tillbaka och bli väldigt mycket mer ödmjuka i vår frågeställning och hur vi närmade oss kunden eller medborgarna. Och just det här också att vi var tvungna att gå till vårdcentraler för att hinna hämta med information. Att vi var tvungna att verkligen säkerställa hos dem att de kände sig trygga med att vi sprang i deras lokaler och frågade deras kunder eller medborgare om privata saker. Tid. Svåråtkomliga målgrupper kräver längre tid. Det var också en lärdom. Och sen lyssna. Lyssna, lyssna, lyssna. Ställ inte frågor som ni vill ha konkreta svar på, utan lyssna. Vad är det som är viktigt för medborgarna i den här frågan? Ja? Ja, gud vad jag dragit över. Tack ska ni ha. Hallå. Du ska också få lite choklad. Ja, tack. Jag kanske har kvar den lite. Är det någon som har några frågor till Anna? Anna, ser du också här ett litet tag till? Ja, absolut. Så det är bara att gå fram. Va? Och då är det dags för det tredje och sista lite snabbare lunchföredraget. Och då är det Thomas här. Hanna, ni ska visa en film har jag förstått. Jag tänkte jag kunde få en mic så kan jag köra lite. Ni har det, vad bra. Berätta lite kort innan vi laddar filmen. Vilka är ni? Ja, det gör vi medan filmen kommer igång. Thomas Edman heter jag, jobbar på landstinget i Värmland. Och bakgrunden till att jag är här det är ju att på landstinget i Värmland så precis som många andra landsting tror jag har behovet att bli bättre på att utveckla våra tjänster med hjälp av dem som använder dem och en förståelse om att faktiskt det kan bli bättre om våra patienter får med och bestämma. Och vi har valt ett verktyg för att jobba med det och det verktyget är design. Så sen 2 år tillbaka så har vi startat någonting som vi kallar för Experio Lab. Och Experio är väl då egentligen en sån enkel lek med ordet experience, det vill säga att den på svenska så får ju det en dubbel betydelse. Upplevelse och erfarenhet. Och den enkla tanken är ju då naturligtvis att om vi kan kombinera patienternas upplevelse med befintlig kunskap och erfarenhet så får vi ett
bättre underlag att skapa nya lösningar på. Så Expiro finns nu sedan 2 år tillbaka ungefär, och ett samarbete mellan vårt landsting, andra landsting, några universitet och forskningsmiljöer. Några är här, Centrum för tjänsteforskning på Karlstads universitet, som var någonstans här, såg jag till exempel. Så vad vi gör är att vi gör en massa projekt, inte själva, utan vi supportar projekt som går ut i verksamhet med patienter och personal. Försöker träna på dem att använda designverktygen som ett sätt, ett svar på hur gör man när man involverar patienter och närstående i verksamhet. Och så försöker vi bygga kunskap och sprida den så gott vi kan. Vi tänkte bjuda på lite kunskap idag, hoppas vi. Ja, jag tycker Hanna får säga något innan du kör igång. Ja, Hanna Lundstedt heter jag och jag jobbar ihop med Thomas Edman. Vi har haft ett gemensamt projekt som vi ska visa några röster ifrån de medarbetare som vi hade med i våra projekt. Och varför Thomas och jag, vi brukar säga att vi är tillsammans, det är för att våra landsting ser ganska lika ut och vi har gemensamma problem. Och jag jobbar med någonting som kallas för personcentrerad vård och i Sörmland. Och Thomas, han har hjälpt mig med vilka verktyg vi ska använda, och vi har bestämt att vi ska använda tjänstedesign som metod för att jobba med personcentrerad vård. Så att det är därför vi två är tillsammans. Och vi tänkte här nu då visa en liten film. Och sen så har vi vill ju att ni ska få uppleva och diskutera och träffa oss som jobbar med det här. Så vi har gjort några små bord där borta, men nu är ni ju så himmelens många här så att alla kanske inte hinner prova allting. Men lite hur vi jobbar med våra empatistationer. Ja. Säg någonting om projektet som filmen kommer. Ja. Vi har haft ett nationellt projekt för kroniskt sjuka. Vi har gjort det tillsammans. Och tanken var att förbättra mötet mellan patienter och vården då, när det gäller kronisk sjukdom. Och vi har haft 2 vårdcentraler, en i respektive landsting. Och vi har provat då nya metoder för att förbättra i mötet. Och det finns några grejer som vi har tagit med därifrån. Och lite för att jacka i det som har pratats tidigare under dagen, så med det här projektet så handlar det både om att involvera patienterna där ute, men också träna förmågan att fortsätta att göra det, så att vi samtidigt som vi har involverat patienter och skapat 8 lösningar som nu testas och håller på att bli verklighet, så bygger man ju också en kultur och identitet på de här 2 vårdcentralerna bland chefer och personal i hus, så att man fortsätter att göra det. Och det ni kommer få se nu på filmen är, det finns 2 sådana här filmer, en som är patienter och en som är personal. De ligger bägge 2 på SKLs hemsida som goda exempel. Och ni ska få se patienternas röster med tanken. Först då, när man kommer hit så visste man vad det är. Och sen så var det lite som det här fallet. Nej, nu ska det bli så stort på det sättet bara. Men det har vuxit fram väldigt fint hos mig. Det har stärkt mig som människa. Jag behöver inte känna mig mindre värdig i min kolsjukdom. För det är lätt hänt att man känner sig, nej, jag orkar inte, jag duger inget till. För jag har ju fått ett problem, jag har spasmodiskt syndrom när jag pratar, för mina stämband. De slår oregelbundet emot varandra i talet. Och det har nog varit ett dilemma nu för mig förut, att våga prata. Och det har jag inte behövt tänka på här, utan ja, jag är mottagen för den jag är. Det har varit en väldigt bra resa från A till Ö. Det har blivit lättare och lättare för varje gång, i och med att vi lär känna varandra i gruppen och sådana saker. Den har fått träffa olika sköterskor och alla runt omkring, och jättepositivt att få... Att det blir mer en mänsklig kontakt. Och det har varit väldigt positiva grejer som har kommit fram, tycker jag. Jag har varit delaktig i allt. Mm. Jag känner mig inte utanför på något sätt. Dels har jag lärt mig att våga prata om det som, även det som är svårt. Att KOL är en sjukdom som med rätt hjälp så går det att leva bra i sin vardag. Jag skulle ha varit jätteglad om jag hade fått det som det nu kanske blir verklighet av och blir de här olika sakerna. Om jag hade fått den möjligheten när jag blev sjuk.
istället för att ha mått jättedåligt i 10 år så kanske det hade tagit 2 år. Och sen hade jag kanske blivit på bättringsvägen eller ja, fått lite mer verktyg. Personalen kom ju ingenstans kanske så långt utan att få patienternas åsikter och meningar och erfarenheter. Det har fått en att känna sig liksom, ja, det som jag har att säga, det är viktigt och jag får känna mig speciell liksom och jag har någonting att förmedla och mina erfarenheter är värda någonting. Och det kan göra att saker och ting kanske blir bättre. Säg till som patient att det är vi som behöver hjälpen. Det är vi, sjukvården är till för oss och inte vi för sjukvården. Och det är någonting som alla måste försöka och lätta på den kragen. Man ska känna sig bekväm med sin vårdcentral. Vad man än söker på. Sådär. Den här konferensen heter ju Uppdrag användare och här har ni användarna och någonting tror jag som vi försöker tänka på att göra i Experio Lab. Det handlar ju kanske inte så mycket om vad vi gör utan det handlar ju om vilka förutsättningar vi ger för de andra att göra saker och ting. Och i vårt fall så handlar ju det om vårdens personal och de patienter som finns där ute. Om man hjälper dem så kommer det hända coola grejer och då måste man ju också ibland påminna sig om hur det är att vara deras kläder. Och även om vi inte har så många minuter på oss, men vi har några, så har vi gjort så här. Vi använder ibland någonting som vi kallar för empatistationer. Och den använder vi antingen just i workshops, men vi använder också in för att vi ska dra igång ett projekt som det som ni precis såg här. Och det är för att påminna om i alla fall oss då som inte har de här diagnoserna eller våra designteam som oftast är ett sammansatt team, inte bara av designers utan andra, om vem är det vi jobbar för och hur upplever de den här situationen. Så det finns, tror jag, 4 stycken empatistationer. Man kan få lite tinnitus, man kan få lite ögonsjukdomar, man kan få skakningar i händerna. Och vad det nu var mer. Så varsågoda bort och testa och så kan ni ställa frågor till oss samtidigt. Så det är kanske måste stanna.
Herrantan. Nej, jag förstår det att man ska springa fram och tillbaka. Så att det... Han hade precis gjort igång. Men det händer ibland så att det är okej. Det händer ju. Ja, visst. Men det är ju inte, man tänker sig inte för riktigt. Men det är klart. Det är de som sitter där ute som vill göra. Ja. Thank you.
Gott folk, då är det dags att samlas igen för att fortsätta eftermiddagen och konferensen Uppdrag användare. Visst var det häftigt att prova på de där olika verktygen, eller häftigt vet jag inte riktigt. Det är inte så roligt om man har besvär med tinnitus och så vidare. Men spännande att få gå in i den världen. Så allihopa, välkomna tillbaka. Welcome back, please sit down so we can continue the conference. Sen vill jag be er att de som har kommit nu senare på dagen och inte har hämtat ut sina brickor, gör det, alltså namnbrickorna. De ligger på bordet här framme, för om ni inte hämtar ut namnbrickorna så kommer ni att få en faktura på 500 kronor. Och då tror jag att ni blir bråttom fram och tar bort dem. För konferensen kostar ju ingenting, men om man inte kommer och anmält sig så blir det en straffavgift. Så om ni inte har hämtat namnbrickorna, gör gärna det. Eller om ni ser någon som saknar, så säg, namnbrickan, gå och hämta den. Super. Jag hoppas att ni har haft en bra lunch och att det smakade gott. Det tyckte jag att det var supergott. Jättefin, fräsch mat. Och det var ju roligt att se så många var här och lyssnade på lunchföredragen också. Nu under eftermiddagen så ska vi få höra flera goda exempel, internationella exempel på design och policy. Och vi vill gärna nu att ni ställer frågor, och vi hoppas att tekniken är med oss. Och då ska ni alltså använda verktyget www.govote.at. De flesta som är här har säkert loggat in på det redan. Kanske några som har kommit nu som inte har gjort det. Alltså www.govote.at, och koden är 472322. Och för att se nästa fråga, då måste ni trycka på refresh. So the listener online, you will be able to ask questions to the speakers. So if you want to ask questions, go into www.govote.at and add the code 472322. Nu var det lugnt här inne. Jag tror inte jag var så här tyst på hela dagen. Börjar ni bli trötta? Behöver ni göra gymnastik? Nej, ni har precis varit uppe och satt er ner. Så, nu ska vi få träffa 27:e regionen, och det är ett innovationslabb i Frankrike som fokuserar på innovation i offentlig förvaltning på lokal, regional och nationell nivå. Och vi kommer nu få höra Laura Pandell och Julien Defay, båda designer på 27:e regionen. Och de kommer att berätta om sina metoder som de använder för att inkludera medborgarna i arbetet för bättre samhällstjänster. Nous allons maintenant entendre Laura Pandell et Juliette Defay, les deux designers de la 27e région en France. Jag vet att min franska är värdelös, men jag tänkte jag måste i alla fall säga någonting. Yeah. And in English, we're going to meet Laura Pandell and Juliette Defay, both designers from the 27th region. And that's an innovation lab in France focusing on innovation in public administration on a local, regional and national level. Please welcome Laura and Julienne. Bienvenue. Merci. Thank you very much. So, as you can hear, we're not Swedish, we're not English, we're French, so we'll try to do our best with English, but if it's not understandable, you can just make a little sign and we'll try to rephrase. So, yeah, we are Julien and Laura, we are both service designers in a small agency in Paris called La 27e Région. So what we will do today is present you three cases that for us represent three different aspects of whom we could call the user. So I'm not going to talk to you about French public administration so long, because we share a lot of constatations that Christian Bazin told us this morning about bureaucracy, about the complexity of the public sector. So I think you're quite familiar with all that. But there is one thing that we hold on to very much at La 27e Région, is that at each level of the administrations, we need to consider people as users, either whether they are citizens or managers or civil servants or elected. We need to consider them as a potential frustrated users. So we're going to see later how we can address that in our projects.
But first of all, a few words about La 27e Région. So we're going to show you a small clip we did, and then we will continue with the projects. Perfect. Let's go. La 27e région, c'est un laboratoire de transformation publique qui vise à repenser la manière dont sont conçues et mises en œuvre les politiques publiques aujourd'hui. En repartant des pratiques et des usages sur les territoires. With the subtitles, it will be better. sorry guys. Yeah. Let me start from the beginning. That was our revenge. La 27e région, c'est un laboratoire de transformation publique qui vise à repenser la manière dont sont conçues et mises en œuvre les politiques publiques aujourd'hui. En repartant des pratiques et des usages sur les territoires, peut-on inventer des projets publics plus fonctionnels, plus ergonomiques, moins coûteux, plus désirables, plus adaptés en somme aux besoins des gens? À ce vaste défi, la 27e région est née en 2009, puis s'est constituée en association en 2012. C'est une petite équipe pluridisciplinaire, entourée de partenaires publics et d'un réseau de praticiens issus du design, des sciences sociales, de l'architecture participative, des sciences politiques et de bien d'autres disciplines passionnées par la transformation du monde contemporain. Ces disciplines sont une alternative à l'ingénierie bureaucratique des politiques publiques. Elles ouvrent une place à l'observation, à l'empathie, à la créativité, au droit à l'erreur et à l'expérimentation. Ça fait combien de kilomètres d'ici à peu près ? 35-38. Ah oui, quand même, oui. Et il y avait une école au Brassé, là où est maintenant la salle des fêtes. Ouais. Pour les mettre en pratique, la 27e région met en place des programmes de recherche-action en partenariat avec les administrations et les collectivités locales et invente de nouvelles méthodes pour fabriquer l'action publique. Territoire en résidence, c'est investir un équipement public pendant 3 semaines et interroger les besoins réels des citoyens pour proposer et tester des solutions nouvelles. La transfo, c'est introduire au sein même des organisations publiques des zones d'expérimentation, des laboratoires, où agents, élus et citoyens peuvent réfléchir ensemble à l'amélioration des politiques publiques. Réacteur public, c'est enfin un programme partenarial avec l'État et les collectivités pour inventer une nouvelle culture de l'administration à travers la formation, la prospective, la documentation et la structuration d'une communauté de pratiques. À côté de ça, la 27e région voyage, publie des livres, des films, fait des rencontres, met en scène le débat, se documente, tient un blog et échange avec des laboratoires de transformation publique en Europe et dans le monde. Alors pour en savoir plus sur nos projets, nos réalisations, nos outils et nos programmes d'action, tout est disponible en ligne. Vous pouvez aussi nous contacter ou encore nous rendre visite à Superpublic, nouveau tiers-lieu dédié à l'innovation publique dans le 11e arrondissement de Paris. Perfect, thanks. So yeah, as I told in the film, we opened a new place in Paris called Superpublic, which is in between our office and a co-working space dedicated to public innovation.
And so we share that space with agencies and professionals in the field of design working in innovation in the public sector. So if you pass by Paris, you're very much welcome to have a look. So the first case I would like to show you is from our program Territoire en Résidence, actually the first program of La 27e Région that we launched in 2009. And so, as I told in the movie, the concept of the program is quite simple. We create a team of a professional from sociology, design, management, political sciences, architecture, and we send them for 3 weeks, three times 1 week, in a public equipment. So it could be a railway station, it could be a hospital, it could be a school, it could be a counter for social policies, for instance. And so the team is going to spend 4 weeks on the place, so being with the people, sleeping there, eating there, trying to step into their shoes. And basically what they will do is do interviews, so it's a lot of ethnographic research. I think you're familiar with that kind of methods. They will run workshops with stakeholders, so public agents and families, local communities. And they will propose new solutions and prototype them. So for instance, this is a prototype we did recently in a hospital. And it's a kind of mobile library for the waiting areas of the hospital. So, yeah. We've run 16 residents since 2009. And it's really a methodology that is focused on the citizen as a user. And the goal of that kind of method is to reconnect the public administration and the citizen, the marginalized citizens. So maybe to understand that a little bit more, I'm going to give you an example. In a residence we ran in Cluny, so it's in the center of France, in Région Bourgogne. And the subject of this project was the accessibility of public services in rural areas. And on this project we were sponsored by the Ministry of State Reform. So it was the first time we had this kind of national and very local balance. So it was quite, quite unusual. And actually we found out when we did the research that most of the marginalized families were struggling with the administration because of a language issue. Actually they would feel very frustrated because they wouldn't understand the letters, they would have problems talking with people on the phone, so it was really a kind of basic human exchange that was going wrong and was after that causing problem in all the process. So we made this little workshop where we invited citizens and agents from local administrations, and we submitted them fake administrative letters that we wrote ourselves, letters that were having an extreme tone, like for instance love letters or very aggressive letters. So it was a bit trying to imagine what if the administration was talking to me like a friend or like an enemy or like someone who is trying to convince me. And then we asked the people to comment that letters, and actually it was quite fun because the citizens would be a bit afraid by the love letters, would say, the administration is talking to me like in a nice way. It must be tricky, they are trying to manipulate me. But they would be reassured with the aggressive letters, like, it's normal, I'm used to that. So it was really a way to try to interrogate the basic language and to see how we can make the link where it's not happening now. And at the end of the workshop, we ended up designing a kind of new model for an administrative letter. So yeah, that's an example of the kind of experiment where we try to reconnect administrations and citizens. Then another case from the second program we ran at La 27e Région, which is called La Transfo, which lasted 2.5 years. So here we're not directly with the citizens. We are taking place in the regional council. So the idea of La Transfo is to invent within public administration some spaces, some internal spaces, some laboratories where that kind of method, design methods and innovation methods can grow and develop. So instead of acting from the outside, we try to make the change happen from the inside. So here we could say that we are considering the agent as a user of a system, as someone who tries to make the system the best way and who is struggling with this bureaucracy. So we ran this project in four regional councils at the same time.
And it ended up with four different laboratories with very different organigrams, so it's quite the result is quite interesting also to consider. And what we did in the process is running experiments with a collective of agents. So a lot of workshop experimentations, for instance, doing ethnographic research, trying to familiarize them with design methods. So it was a kind of training camp for those agents. But also, so yeah, we had that kind of workshop trying to make them approach problems differently with service design methods. But also we ran some internal sessions where we asked them to define at which place of the administration the lab should set up and grow. And so we would ask them to try to define the shape of this laboratory, how can the laboratory can get impact, how can it grow, how can it be powerful within the administration. So that kind of process really requires from the agents a lot of creativity, but also of reflexivity, because they have to step in the shoes of an innovator within the administration, and this position is today quite impossible in the bureaucracy. So yeah, and then I will pass the mic to Julien. Thank you. Now the sorry, the third project is La Pointeuse. It's a new project which seeks to shape the future of public administration by the use of service design tools and a collaborative approach. We started on a given set of ideas. Today, there are a lot of futuristic concepts dealing with social needs for the future, transportation for the future, health, education, city, etc., etc. But there is no concept for the administrative practices of tomorrow. The question is, what are the tools and methods the civil servants will employ tomorrow? Then the aim of the project is to imagine new tools, new practices, and new processes for the administration of the 21st century. Our method suggests to take a different point of view on the current practices of the civil servants and to illustrate new scenarios and experiments, new administrative tools in process for real. We started by formulating a collection of offbeat subjects that we are going to explore for 2 years. It's a little bit tricky to translate them in English because it's very, very French, very specifically French. But one of them will be the armless elected. Another one could be reservist for public needs. And at the moment, we are at the beginning of the project, and we have just tested the method with the first subject, the non-neutral evaluation of public policy. So we suggest a platform for collaboration and creative thinking through two workshops with carefully selected participants, researchers, experts, and people who work in the specific field. This is a small group of 10 people, and our team is a small team of 4 people in charge of workshop and design, 1 person expert on public policy, and 3 designers. So the first workshop is a moment towards a creative and inspiration process. It runs for a day and a half, and we learn on the field. We put together a comprehensive review of the present condition of the state of affairs, the strengths, the weaknesses, and the issues they are facing. And then we organize ideas on a map. Afterwards, with the participants, we formulate new ideas to tackle the problems we identified before and start sketching new processes. Afterwards, we work closely among designers to create a new scenario from what was developed in the workshop. We conceptualize a brand new process, and we draw a schematics that illustrate how the new process could work, step by step. And to help people to imagine the future,
We focus on a specific object on each step, and we draw it using 3D models. Afterwards, this is the full scenario. Afterwards, we organize a second workshop with a bigger group of civil servants. We present them the schematic and pictures, and we continue dialogue with constant feedback in order to clarify the scenario and the process. In addition, we determine together what we can test. The idea is to make prototypes and use them in real situations. It's like a backtesting method. From a brand new concept, we determine the first step to get there. And we are today on this step. The experimentation have not yet started. So in conclusion, with the lab pointers, we try to gather a collection of scenarios, tools, prototypes for the civil servants' practices of the 21st century. We would like also to debate and transform how people work and see administration. So. Okay, so yeah, I think we are done now, and we are open to questions. But just a few questions from us first. How many amongst you are service designers, just by curiosity? So I think you must recognize that kind of methods, no? And the idea is to try to apply that, but in a radical way, to the public sector, and to try to make that kind of administrative object, such as evaluation, policies, more sexy also for designers, so that they get interested in it. So yeah, do you have any questions? We can start with the questions. That is the last slide. Laura, I like what you said about making policy sexy for designers. So maybe you can give us maybe top tips for making policy sexy for designers. Well, we are asking ourselves the question also because we are struggling with that. But yeah, I think what we try to do is to set up some projects, programs, in which a young designer can step in and try things and experiment things. And that's how we're not an agency. We are a non-profit organization. So we can create that kind of spaces for experimentation. But I think it should start from school, actually, because at school, well, we come from a design school where we learn that design is beautiful shapes, products, maybe services, but we don't never go in the field of social innovation. And so we had to train ourselves between students, actually, to try to step in that kind of field. So I think to make things easier for new professionals, it should start at school, actually. And then, yeah, afterwards, I think it needs curiosity, and it needs to be ready to address complexity. But I think that kind of qualities you can find in each young designer, so. Okay. We have a question from the Mentimeter. If the Swedish government wants to start a public innovation lab, based on your experience, what should be your top three startup advice? Top three? That's a good one. And yours were good too. Well, actually, there are a lot of ways to start an innovation lab. So we can talk from the model of La 27e Région, which is a kind of pirate model. So yeah, our position is not to act, is to act a bit from the outside and to challenge administration. So the way we run programs, that we define a concept like résidence, transfo, réacteur public, and we try to fund it with public funds, and then we ask territories to step in the train with us. And that's the way we try to set up a relationship of a partnership with the administration and to not be in a client relationship, because that's most of the time how administration use consultants, design agency, sociologists. They just treat them as external brains. So we try to reverse this relationship and to be with them like
hands in hands. I don't know how to explain that, but it's very important in the process because it gives, it allows us to negotiate on the subject we treat, on the way we run the projects, on the fact that the administration has to get implied in the process, not to just to look it from the outside and to evaluate the outcomes, but also to really participate to the project, and that's very important. So that would be my first advice. And then, maybe, what do you think? Maybe another advice is to work with a director, somebody who top managers. Yeah, top managers. Yeah, yeah. To can change the things. Because the director can and it's true that I think designers and ethnologists are really good to work with citizens, like to understand their needs and to empathize and to traduce what they feel, but they're not really good to work with managers and bureaucrats in a certain way. And it's really important to do that because we also have to empathize with them and to understand in which world they live. So. It's important to work on. Yeah. And the third maybe would be to work at different levels. So that's something we learned quite in the last years, but we started working with the regions. That's why our name is 27th region, because a few years ago we had 26 regions in France, and so the 27th was the fictionary region. But then after a while we realized that we had to work with other levels, so national levels, smaller levels also, and it's really interesting to create that kind of transversal, that kind of dialogue actually between innovators in the ministries and innovators on the really in the field in little councils or cities, and so yeah. We have some more questions. How are you funded? So we have it's changed actually a lot across the years, but. It's entirely public funds. We define ourselves as a public laboratory, so we are funded by public organizations. So we used to be funded by something called the Association of French Regions, but it moved, and also by a European program called Europact, and by a big organization in France called La Caisse des Dépôts, which is a kind of bank for innovation programs. And now it's changed a little bit with our last program, Réacteur Public, in which we develop La Pointeuse. And in that program, we are funded by both the states, so in particular the Ministry of State Reform in France, and by pilot territories. We have one more here. Have you encountered problems with public servants being protective and reluctant to give influence to users? And if so, how did you handle that? To give influence to users? I'm not sure I understand that one. When you work with a public administration, you include the citizens. Yeah. So. Okay, to give power to you, to citizens. Okay. Yeah, fine. To encounter them, to include them in your work. Yes. Well, we had that kind of situation sometimes, but it passed after a while because actually the we found out that the civil servants really develop an expertise in contact with the public, so they are the first one actually to see when it's not going well. So we didn't have I don't think it may be an issue at the very first steps. But then when they enter a process of considering the citizen as an ally, then it's much easier. So but how do you handle that pressure to get the first step? Well, by doing experimentation, by going on the field. For instance, I remember in La Transfo, in Bourgogne, we gave them the agents, we gave them small cameras, and we asked them to make kind of documentaries about the village, because the subject was the future of rurality. So we asked them to, because we found out that they didn't have any pictures or portraits of the people they would work for actually. So we asked them to collect images, and so that's a way also to make them more sensitive to. Okay, great. And we have a question from the audience as well. We have to put it on first, please. Jenny, I give this to you. Testing. Yep.
Per Höglund, Stockholm. I had a question here. I had a question here. You're talking about the logics of public servant. I was curious about the logic that governs politicians and how you can sort of, can you tap into that diversity and get them engaged? What's your thoughts around that? That's a very vast question. So if I understand well, what you ask is how can we understand the state in mind, the state of mind, the mindset of public servants by spending time with them, by giving them the opportunity to share also their experience? Not really. I was more thinking about working with politicians, like healthcare politicians. And oh, decision makers then. Yeah. Yeah. Well, also by spending time with them. Yeah, yeah, definitely by inviting them in the projects. So what we do very frequently is that when we have an experimentation going on, we invite decision makers to make a kind of day in the life and to spend the day with the team, and also to take the costume of a designer and to try to think as a designer. So it's a way both to understand how they work and how we work and to create the contact. But yeah, actually in the team of La 27e Région, we are two designers, but we have also other disciplines like political science experts. So yeah, I think we spend quite a lot of time trying to understand, to document ourselves about what's going wrong, what's controversial. So that's a big thing of La Pointeuse, I think, is to treat controversial subjects, controversial administrative subjects, thinking that the tools the administration would use, they are never neutral. They always carry the logic of the administration. So we try to take that tool out of the process and to analyze it, and then to try to reinvent it. Okay, we have a question here. How do you manage the hierarchy of French administration and the relation to the elected politicians? Well, it's really hard. It's really hard. We are starting now to be quite well known, I think, amongst politicians. So yeah, we rely, actually we have a quite close link to politics because the president of our association is an elected. So he's horse step in the world of politicians. But yeah, the hierarchy is a huge problem that we have to address at each level. So it's, there is no one way to address it. It's just a constant process to try to work at all levels, try to convince both top managers and front office agents. Okay, and last question. Could you expand a little on what you mean to describe the 27 regions' friendly hackers? It's funny because those friendly hackers, they could be professional, like designers, sociologists, architects, but they could also be public agents that whom we worked with and who decided to change the system from the inside. So what we try to do is to structure a community of people. So that's why we opened this new space in Paris, so that we have a place where we can have conferences, have peer-to-peer exchanges. So yeah, I think now we must have like 40 or 50 very implied people in all kind of jobs and disciplines. And so here, yeah, our goal is to make them talk together, make them work together. So for instance, a big task is to convince administration to create spaces for professionals. Because for now, if you're a designer and you want to work for a public administration in France, the procedure is really complex. You have to pass a market. If you're not a big consultancy agency, then it's very hard for you. If you're a freelancer, for instance, it's absolutely impossible. And we share everything what we do, and like iCross. This is why, maybe. Yeah. Okay. Thank you very, very much, Laura and Julien. Thank you. And thank you the audience. Tack så jättemycket för att ni var så aktiva och ställa så många frågor. Det var också roligt att vi hade tid att ställa så många till Laura och Julien. Då fortsätter vi en liten snabb intervju, för vi har Louisa Sux Johansson här som är från Mötesplats för social innovation.
Och jag tänkte ställa lite frågor till dig, för du har skrivit en rapport bland annat. Precis. Om designlab för social innovation. Kan du berätta berätta lite vad Mötesplats för social innovation är? Precis. Ja, jag heter Luisa och jag kommer från Mötesplats social innovation som ligger vid Malmö högskola i Malmö. Och vi är ett nationellt kunskapscentrum som arbetar för att främja utveckling av social innovation i Sverige. Och precis som namnet antyder så kan man säga att social innovation handlar om att hitta nya lösningar på de samhällsutmaningar vi står inför. Och inom det området kan man säga att vi identifierat två stycken behov. Det ena är att alla sektorer uttrycker ett stort behov av att hitta nya former för att samverka. Det andra är att vi behöver bli bättre på att verkligen identifiera de verkliga behoven ute i samhället. Och då framförallt att ta utgångspunkt från medborgarnas behov och perspektiv. Och i de här sammanhangen så hör man ju allt oftare om design. Och jag tror ju ingen här inne behöver liksom övertygas om varför. Men vi har mött ett jätteintresse av och nyfikenhet av möjligheterna med design. Och dessutom så ser man ju en enorm explosion världen över av designlab som etableras i eller i närheten av offentlig sektor som tar sig an samhällsutmaningar. Vi har hört om Mindlab här idag som ligger lokaliserat i den danska regeringen och just nu 27 regionen som jobbar väldigt nära den offentliga sektorn. Och lite baserat på det här har vi gjort en studie och tittat på vad kan designlab tillföra i Sverige och försökt ta fram ett förslag för hur ett sådant skulle kunna fungera. Vad tror ni att man kan åstadkomma? Eller vad har ni sett? Precis. Jag skulle vilja sammanfatta det med i alla fall fyra saker. Det första är liksom det mest generella. Nya typer av lösningar. Det kan vara produkter, det kan vara tjänster som möter de utmaningar vi står inför. Men, som jag hörde Christian Basen berätta här i morse, att det finns väldigt många utmaningar som inte låter sig fångas så lätt som är en ny produkt eller en ny tjänst. Många lösningar eller många utmaningar kan faktiskt kanske aldrig lösas fullkomligt. Utan vi måste hitta en förmåga att hela tiden kunna producera nya lösningar. Hela tiden ha en förmåga och möta de här utmaningarna. Och där har vi sett att Designlab är väldigt bra på att bygga en kapacitet för att kunna hantera utmaningar. Och den tredje som också är väldigt intressant, det skulle säga när det kommer till demokratiutveckling och Designlab som en plattform för att engagera medborgare i att vara med och skapa lösningar i samhället. Så Designlab skulle kunna ses som ett verktyg för att öppna upp olika politiska och offentliga processer och låta medborgare göra sin röst hörd. Och den fjärde, det är ju att Designlabet är ute och jobbar i olika typer av innovationsprocesser och möter olika typer av erfarenheter och hinder, lösningar som inte implementeras men som är väldigt bra lösningar. Så det finns alltså väldigt många strukturella, organisatoriska och kulturella hinder för innovation. Och det Designlabet kan göra är att synliggöra eller samla in erfarenhet och synliggöra dem och försöka arbeta för att främja att nya lösningar kan implementeras. Intressant. Vad är ert nästa steg? Vad gör ni härnäst? Jo, det vi man kan säga har tagit fasta på är att det finns väldigt många bubblande processer ute i landet som man mer eller mindre skulle kunna säga är designdrivna. Och de har ett jätteintresse av att stärka sin designkapacitet, av att försöka få in designkapaciteten mer i organisationernas DNA. Och denna typen av kunskapsbyggande ligger väldigt mycket i linje med vårt uppdrag som en kunskapsplattform. Så det vi kommer att göra är att arbeta vidare med ett koncept som vi kallar Colabs, som handlar om att stödja olika pågående innovations- och samverkansprocesser nationellt och arbeta med dem under ungefär ett års tid, där de tar med sig pågående processer, pågående utmaningar man har och går igenom en process med olika designmoduler. Och där vi från Mötesplats social innovation och vårt breda nätverk av forskare och praktiker kan stödja den processen och bygga den designkunskapen. Och vi har två piloter på gång i Malmö. Den ena är där vi kommer att arbeta med Region Skåne tillsammans med 5 stycken olika bibliotek kring hur man kan involvera medborgare i bibliotekens
utveckling. Och det andra är en inom äldreomsorgen i Malmö stad, där vi ska arbeta med innovationskultur och hur personal och brukare inom omsorgen kan involveras i idéutveckling av verksamheterna. Men också för att koppla an till temat idag. Så det vi tänker att i de här processerna är det viktigt att hela tiden ha med de här personerna som har mandat till att saker kan bli implementerade. People-powered future, som vi säger. Ja. Tack så mycket, Louisa. Du är också kvar här. Grabba henne här och ställ frågor i pausen som ni snart ska få gå på. Och du ska också få lite choklad. Tack så mycket. Är ni sugna på kaffe? Det börjar se lite tröttsamt ut. Vi har lite jobb kvar och händer det grejer, förstår ni. För nu är det omröstning. Blir det som i Melodifestivalen? Alltså, vi har lite av Melodifestival-tema. Vi kommer att anknyta till det senare i eftermiddag. Då kommer ni förstå mer. Men nu kör vi en omröstning av den gyllene micken. Vi har tagit fram 3 nomineringar som ni kan rösta på. Ni går in på govote.at. Koden 472322. Vi ska se om jag kan läsa också det som kommer upp. Vem tycker du ska få gyllene micken? Och vi har ju inga namn här. Det är bara motiveringarna ni väljer på. Louisa, nej. Ni, en del har redan valt, fast ni inte ens har sett. Det är lite roligt. Eller ni har nomineringarna, såklart. Då kan vi liksom se också hur det pågår. När stänger vi? Innan Anna Witcher stänger vi omröstningen. Ser ni? Första nomineringen. Jag arbetar där ute med att få organisationer, kommuner och landsting att arbeta med designprocesser i arkitektur och beslutsfattande, tror jag det ska stå. Jag vet ingenting och det är allt jag vet. Jag vill reflektera under dagen om hur vi alla här och nu bidrar till en people-powered future. Gå in på GoVote och sen kör vi lite fika på det. 15 minuter, sen är det återsamling här. Passa på att testa Experio Labs stationer också. Det är det här att man förstår när man ska...
Den kraschade hela workshopen. Min första fråga. Ja, så Joakim som var norrman bara, vad är ett mål? Och så bara, rasade han. Och det är försiktigt. Det är ingen såg att de hade ingen vokabulär. Så det är Joakim och andra som bygger ett mål på ett spel. Där man helt enkelt som full också. Kunna spela ett spel och få en målkänsla. Så man ska förstå vad det är som alltid berättar eller vad det kunde betyda. Vi hade vårt fel spel. Jag såg det spelat spelet och tänkte på något jävla på målet. Men vi bara, ja men, så kan det bli. Jag kan så länge bara i USA. Stenmark sa på den här frågan, men Ingvar, vilken tur du har! Han bara, ja, du märker. Thank you.
Wow, it's coffee downstairs. You think you're on whatever land you land on. The earth is just a dead thing you can claim. But I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. You think you're on whatever land you land on. The earth is just a dead thing you can claim. And I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. You think the only people who are people are the people who look and think like you. But if you walk the footsteps of a stranger, you learn things you never knew, you never knew. Have you ever heard the wolf cry to the bullhorn moon? Or ask the grinning bobcat why he grinned? Can you think with all of the wind? Can you paint with all the colors of the wind? Så det inte blir för starkt. Har du kompressor ut? Okej. Har du det här? Ah, ja, ah, men då vet jag att det är samma. Ja, ah, det är perfekt, för då vet jag liksom att jag så inte drar ifrån för mycket och så. Mm. Lite grann. Mm. Vad är jag för stark? Mm, vad bra. Då kör vi på det. Då kan vi prova det. Vi kan inte prova mer. Vi kan inte prova mer. Nej, vi... Thank you.
Thank you.
Ja. Först. Är den på? Nu. Först så jagar jag ner er för trappan eller trapporna och sen så vill jag upp er igen. Det var vad säger man? Jag ska inte svära. Det var ett väldigt rännande upp och ner. Men det är bra att ni får röra på er, för annars är det lätt att man blir trött. Så jag hoppas att ni har tankat med kaffe eller te och hunnit prata lite och mingla lite. Det är ju jättekul att träffa massa folk naturligtvis, och det behöver man också tid till. Men det är dags att gå vidare i programmet, så jag skulle vilja att alla kommer och sätter sig ner. Vi har mycket kvar på agendan. Thomas Edman, dags att bryta. Varsågoda, ni får fortsätta prata sen. Det är bra när man kan namnet på de som inte kommer och sätter sig. Jag kan inte alla. Där står någon med ryggen mot här. Nu väntar vi på dig. Känn dig inte stressad på något sätt. So if you don't speak Swedish, please come and sit down so we can continue. Are you going to go downstairs or? Yep. Okay. Nästa talare, det är en av de ledande forskarna inom strategier för design och innovation på Design Wales. En del av det nationella centret för Product Design and Development Research på Cardiff Metropolitan University. Sen 2009 har hon också varit samordnare för C, där 11 europeiska länder är med i nätverket som verkar för att påskynda integrationen av design i innovationspolitiken. Och sen 2013 så sitter hon också i det europeiska designnätverket BEDA, styrelsemedlem där tillsammans med Swids VD Robin Edman. Och hon har tidigare jobbat på både parlamentet i England, på franska ministeriet för Europafrågor och som marknadschef, biträdande marknadschef på Siemens i Paris. Vilken CV! Och parallellt med sitt arbete så genomför hon en doktorsexamen för att analysera design som en drivkraft för innovationspolitiken. Ganska imponerande, eller hur? And in English, the next speaker is a lead researcher of policies for design and innovation at Design Wales, part of the National Centre for Product Design and Development Research at Cardiff Metropolitan University. Since 2009, she has been coordinating the C network of 11 European partners, sharing international best practice to accelerate the integration of design into innovation policies and programs. And since 2013, she's also been a board member at BEDA, the Bureau of European Design Associations, together with Swedes CEO Robin Edman. And earlier, she's worked at the UK Parliament as a press officer in the French Ministry of European Affairs and as assistant marketing manager for Siemens in Paris. In parallel to her work, she is undertaking a PhD to analyze design as a driver of innovation policy. Please welcome Anna Witcher. Give her a hand. Thank you, Helena. And thank you very much to the Swedish Industrial Design Foundation for inviting me here today. Now, as Eva Corrin already said, sitting is the new smoking. So I'd like you to all stand up, please. As you know, the title of the conference today is Mission User. And today you are my users, so I'd like to understand a little bit more about you. I'd like to know what type of people we have in the audience. So, if you're not a designer, please can you sit down? So only designers remain standing. Okay, that's great. Thank you, thank you. Okay, if you'd all like to stand up again, please. Okay, if you don't work in the public sector or in government, please sit down. So only civil servants and government officials should remain standing. Oh, fantastic. Okay, that's a really good split between the design audience and public officials. Okay, and can the rest of you all please stand up again?
now I need to find out who didn't, who hasn't remained standing. So if you are an academic, can you remain standing? So if you're not an academic, can you all please sit down? Ooh, okay. A few sneaky academics coming in there. That's great. Thank you very much. If you'd all like to sit down, that's great. Lovely. Okay, so based on what Laura already said about making policy sexy for designers, I want to now make design sexy for those of you based in government. So design sexy for the policymakers. As Helena said, I'm based in PDR in Cardiff in Wales, which I've learned today is the same size as Yukmuk, which is brilliant. It's a trivia question I hope might come up in a pub quiz at some stage. To start off at the beginning, design. This is not a question I want to spend long on, but from the discussion that we've already had today, it is clear that design is a difficult concept for policymakers to grasp. It's difficult because you can't predict what the outcome of the process is going to be at the start. So imagine if you're a government official and you want to potentially use a new methodology, use design, but the person that you're contracting to do the project can't necessarily tell you what the outcome is going to be at the start. That's a problem. And that is a real, real challenge for designers to try to communicate why that is a good approach for governments to take, why co-creating the solution with users is a good approach. So when I talk about design with government, I talk about design being an approach to problem solving that starts with, as we've already said, an understanding of user needs. And therefore, as a process that starts from user needs, it can be applied to products, services, processes, and even, crucially, policymaking. Because ultimately, as we've already discussed today, the definitions of design and the definitions of policy making are so crucial. Making decisions that are better for society, that's crucially what both of them are about. And because of these new trends in government, the trend of developing policies in much closer collaboration with citizens, design is gaining more and more attention across Europe at multiple levels of governance. At the level of the European Commission, in national governments, regional governments, and even local governments, as we heard from the 27e region. The European Commission has developed an action plan for design, and in which they state that design, as a tool for user-centered and market-driven innovation in all sectors of the economy, complementary to R&D, could improve European competitiveness. So this is about not only using design to drive innovation in the private sector and public sectors, but using design across different policy domains. So design for health policy, design for environment policy, design for transport policy, design for regional development and rurality, as we've already heard. I would like to give you a very brief overview of the project that I run. And then, based on the project, I'd like to give you some lessons that we've learned for how to communicate design to policymakers and how design can have a real impact in the policymaking process. So C, which stands for Sharing Experience Europe, is a network of 11 design centres across Europe using design methods to develop innovation policy and innovation programmes. As Robin already said, one of the best ways to get design integrated into policy is integrating into innovation policy. Do we need a separate design policy? Maybe. Sometimes, by having design integrated into innovation policy, you have this broad understanding of design. You have design included across different policy domains. But by having a dedicated design action plan, you also have the depth. You have the specific design-related actions, such as including design in business support programs or including design in specific education initiatives, such as apprenticeships. So I think that actually we need both the design included in innovation policy as well as dedicated design action plans.
And countries like Denmark, Latvia, France, Estonia, and Finland have developed dedicated design action plans complementary to the broader innovation policies. So what I'd like to do is just give you a few lessons of what we've learned. As I said, design is a very difficult concept for policymakers to grasp. So instead of telling them about design, we've tried to show them what design is. And we've involved over 800 policymakers in 100 hands-on workshops, workshops that use design tools such as stakeholder mapping, ideation, customer journey mapping, and service blueprinting, methods that I'm sure many of you here are familiar with. And therefore, by actually involving them in these policy, in these hands-on workshops, you kind of see the light bulb go on. You kind of see, oh, now they understand what the added value of design is. And this has been a much better way to communicate design. So what we've therefore done is develop design policy using design methods. So design for policy, design for policy by design. I think it's also important to create a network of policymakers who use design methods. It's not necessarily enough to do a one-off design project and hope that people in government are going to continue to use design. We have to embed these lessons by training civil servants in design methods. And as I said, we've engaged over 800 policymakers, training them in half-day workshops in design. Data. Data is a big thing in design. The first thing that policymakers want to know is, what is the return on investment going to be if I invest in a design project? I think there's still a lot of work to be done here, but what I'd encourage all the previous speakers to do is to evaluate the projects you've done. Evaluate your case studies so that when you can then communicate those results to other policymakers and create a snowball effect. So what we've done is we've looked at how companies in Europe use design. And as I'm sure you're very familiar with the Danish design ladder, which diagnoses companies according to four stages. So no design, design as styling, design as process, and then the top level design as strategy, so as a driver of the business model. Actually, in Sweden, this research was done in 2004. So I think that the value of benchmarking design is about doing it regularly. And it just so happens that the Commission right now is doing a study on how companies across the 28 European member states use design. And this is going to be the first time we've ever had this pan-European data, which is going to be fantastic. And what I'd love to do is to persuade the Commission to do that exact same thing from the public sector. So how strategically are different parts of the public sector using design? We've looked also at public and private spending on design. And I think the UK is quite unique in Europe because we are possibly the only country in Europe where the private sector spends more on design than they do on traditional R&D. Another crucial thing is telling a story. We've all talked about how design is fantastic at capturing user empathy. Well, let's use that in the way that we tell stories to government. So we've developed a case study booklet called Design for Public Good, which has a series of case studies of design in the public sector. Design never operates alone. Design is connected to every part of the innovation system. And I think that we need to realize that design is not going to solve all the problems for government, but it can really contribute. Nevertheless, I think there are certain weaknesses that we need to be aware of. We've talked a lot today about service designers, and a number of service designers stood up in the audience today, which is fantastic. But I think that we need to be realistic, and I think there's a big skills gap in the design sector, certainly in the UK and potentially all across Europe, where professional designers are not necessarily engaging in continuous professional development. So new developments in the disciplines, such as service design, design for policymaking, are still potentially slightly beyond the mainstream of the majority of designers. Promotion is a big thing as well.
How do we tap into those new audiences? So I was really keen, really pleased when Robin said that there are plenty of faces here that he'd never seen before, which is great. So it's about tapping into those new audiences, talking to the doctors and the healthcare professionals, talking to the local policymakers, talking to the people in charge of the business support programs. The issue of professional skills among designers is really closely connected to education and research in design. So are the design schools at the cutting edge of the design discipline, or are they still teaching the same curriculums they've been teaching for the last decade or two decades? So to contribute to policy making, so integrating design into innovation policy, we've been looking at mapping design innovation systems. So these are the actors and initiatives in place in a country. So we looked, obviously, at Wales, looking at what initiatives there are for those nine components of the design innovation ecosystem. By understanding who the players are, you can then create networks of collaboration, and you can identify what the gaps are, so you can build on those gaps, but you can also capitalize on the strengths. So it's about jointly developing policy with all the actors there on the ground. But this idea of ecosystem mapping doesn't just have to be done for design innovation. It can be done for a whole range of policy domains. It can be done for the environment. It can be done for circular economy. It can be done for healthcare, welfare. So I think it's about using these techniques to develop more holistic, more user-focused policies in close collaboration with the citizens. I just want to give you a couple of examples of the actions included in the policy that we have developed with the Welsh Government. And as I said, we developed this in collaboration with the policy beneficiaries, so in collaboration with academics, with industry, with designers, and with third sector organisations in Wales. We've looked at training the innovation specialists in the Welsh Government. So these are people who provide business support. They're experts in tax, they're experts in law, they're experts in establishing change management and business processes. And they know a little bit about design, but design isn't their main domain. So therefore, by training these people, by providing additional training in design, they can then communicate those to the SMEs that they work with. Wales. Being biased, Wales is one of the best places in the UK to start a company because you have so much support from the government. You can have subsidies to buy equipment, you can have free training, you can have mentoring, you can have tax credits, you can have grants, there's an infinite list. And the problem with an infinite list is it can be very complicated for SMEs to navigate. So as an SME, many businesses didn't know where to access the most appropriate support for them. So what we did was we did a mapping of all the different design support programs, sorry, all the different innovation programs available through the Welsh Government to try to see if it was possible to make the process much more streamlined and clear for businesses. And having done that, the process has been, the business support structure has been much more consolidated. So now multiple competences, including design, are offered through one program, which means that the landscape is so much easier for SMEs to navigate. And I think, as Robin already said this morning, it's about integrating design into all these different innovation programs to make sure that every SME who interfaces with government support has the opportunity to access some form of design support. And then, as I said previously, more continuous professional opportunities for designers. I think design apprenticeships is something that I think is going to become really big in Europe. It seems that potentially higher education in design is not necessarily performing the function that it should be. And professional design agencies are having to completely retrain graduates. So what we're trying to do is to introduce a work-based learning diploma where the students actually work within the design agency to get the business experience that they need. And of course, we're looking to access education opportunities at every single level, from primary through to tertiary.
We already heard Christian mention again this morning about how an increasing number of designers are being placed within public authorities at these multiple levels. And we've also set up a design and development grant specifically aimed at startups and young entrepreneurs. So capturing the impact, what has C achieved? So in 3 years, we've influenced 17 programs and 40 policies for innovation. They include, for example, the Welsh Government Innovation Strategy, the strategy for South Bohemia, for Central Finland, for Silesia, and for Flanders, as well as a number of innovation programs, such as tax credits and grants. So just to finish, I'd like to make a few predictions for trends for design by 2020, and I hope that by saying them that they will be they'll come true because I've said them out loud. So I think that increasingly we'll see design as an approach to policymaking, and not just innovation policymaking, which was the focus of my programme, but across a broad range of disciplines. And I think we're also going to see a number of dedicated design action plans across Europe. I think we're also going to see civil servants being trained more and more in design methods and more design managers at multiple levels of governance across Europe. And I think that we're going to see more innovation programs that have a specific component for design, as well as more dedicated design programs, specifically on design intervention. So if this is a topic that's of interest to you, please do catch me afterwards. And I have some questions for you as well. They are trying to get the questions, your questions, to the audience. I'll give you this chocolate. Oh, thank you. Tack. And also, you can continue asking questions for Anna. We only have one at the moment, I think, at the Mentimeter. govote.at. I think you know the code already. So continue to ask questions. And Anna also have two questions. Yep. For you. So my question for you is, does Sweden need a design policy or a design action plan? I think the answer is pretty clear. If you think differently, you have to hurry up and answer. We're having elections in the UK next month, and we expect that the voting turnout will be about 36%. So this is representative of turnout in UK elections. Okay, well, nobody feels passionately that there definitely should not be a design policy, so I'll take that as a good thing. And then my next question for you is, to embed design for policymaking, should we be training the top 100 civil servants in design thinking? And Anna, what do you think? Absolutely. In case you hadn't guessed. So maybe you can explain why to the people answering, I don't know. Mm-hmm. I think that we already had several questions this morning about implementation and about making ideas stick. And I think that in order to foster this idea that design really is a method for capturing better user insight, we need to be introducing design methods at every level of governance. But as we already said, you need to have the buy-in from the top level, the senior civil servants, in order to really mobilize decision-making in government. Great. Okay, I think it's pretty clear, the answer. So let's switch to the audience questions for Anna.
Okay, we have two. Can you read them yourself? Yeah. Which user needs in society isn't design able to address? It's a good question. I think that to a certain extent, design can be applied to any process. But I think it does have limits because inevitably, design is about synthesizing a large range of input. So with these super wicked problems that Christian was talking about this morning, how do you involve thousands of stakeholders in a design process, in a hands-on design process? I think that we need to move beyond traditional consultation methods and to try to think about how you can mobilize large sections of the population to use design, but that's a challenge. So anybody who's involved, say, more than 2,000 users, you know, in a hands-on process, I'd be very keen to hear about that. I think you wait with the middle one. All you right. You can end with that one, I think. Ah, that's a good one. Okay. So what's my elevator pitch to sell design as a process to non-design believers? Okay. Do you want to take that one last, or do you want to take that last? Yeah. So give me a chance to think about it. How should the civil servants be educated? Like I said, I think it's very difficult to tell people what design is. I think you really do need to show them. And I think if you introduce simple design tools at first, you can create an appetite for that way of working. By creating an appetite, you can then introduce more complex design methods to civil servants. I can't read. I don't know what language that is. Swedish something. How can Swedish be involved in? I don't understand that question. I think it's once again. No. How can inhabitants? Or what is it? Actors. In Sweden, be actors. That's a good one. So it should be put into that sentence? How can Swedish actors be involved in C? Well, that's a great question. I am trying to persuade Robin to be more involved, and I'd love to come to facilitate a design policy process with some Swedish stakeholders. But I think that there's lots of lessons that Swedish actors can take from the C platform already. And I hope that we can continue this conversation, certainly through BEDA, through the Bureau of European Design Associations, and also through Design for Europe, which is a follow-on initiative by the European Commission. Yeah, and I think you're right. And Robin will actually be the president of BEDA in June, so that's a good start. Okay, is it easy to develop a design innovation ecosystem, for instance, for Stockholm? Yeah. And how much effort is needed? Yeah. Stockholm already has a design innovation ecosystem. And I think I certainly think there'd be value in mapping what that ecosystem looks like and then potentially fostering greater collaboration between certain actors which may not already be collaborating to the extent that they should be. So as I said, bridging the gaps and capitalizing on the strengths. And how can you make sure that the controversial ideas that might be the result of a design process actually gets implemented? It's a really good question, because very often you have a workshop with civil servants and designers, and at the end of the day, everyone's really excited. We had some really great ideas, and everybody was really energetic, and it was really great, and then you go back to the office and you get bogged down in your daily work again. And I think it's really important to capitalize on those ideas quickly. So it's about creating a panel of experts, whether that's in the department, whether the recommendations have been made, or across different government departments, to make sure that those ideas are not just visions, but are translated into tangible ideas. Okay, great. And now the last one, the pitch, the elevator pitch. Okay, so my elevator pitch to non-design believers. I think public governance is changing. I think people are getting frustrated with the way that governments operate. And I think that even politicians and public administrators themselves are recognizing that we need new processes.
And design is one of those processes that can really capture the hearts and minds of the citizens. It's a process which is a two-way relationship between government and between citizens, where both can jointly develop solutions for the better of society. Wow. That'd be my pitch. Good one. Thank you very much, Anna Witcher. Thank you. Maybe you can write that down, Anna, before you leave. Vi får ju höra en massa goda exempel nu på saker som går bra och saker som händer på riktigt. Och nu ska ni få träffa en person som gör. Hon jobbar med policyutveckling exakt just nu. Så välkommen Kristina Zetterlund, du är utredningssekreterare på utredningen Gestaltad livsmiljö. Jättekul att få vara här idag och få prata med er alla. Kan inte du berätta lite om utredningen? Ja, vad vi gör för någonting. Det är en statlig utredning. Jag vet inte hur många av er som vet vad en statlig utredning är för någonting. Nej? Ja? Ja? Då ska jag berätta lite grann vad det är. För man hör ju ofta det att när det är en svår fråga så säger en regeringstjänsteman ja, vi ska tillsätta en utredning och sen så försvinner frågan och så kommer det, vet man inte riktigt vad den tar vägen. Och just det där som försvinner, det är det vi gör. Det vill säga att när regeringen vill göra någonting, när en stor förändring ska ske, när någonting man vill veta hur man ska tänka kring någonting, då tillsätter man en utredning. Och när man tillsätter en utredning så tillsätter man en utredare. Det vill säga att det är en person som är utredaren. Och i det här fallet så är det Christer Larsson som är stadsbyggnadsdirektör i Malmö. Jag vet inte om det var några av er som var på arkitekturgalan i år. För han fick han var varit ansvarig för Malmökommissionen som är ett ganska spännande stadsutvecklingsprojekt. Och de fick det här planpriset på arkitektgalan. Så han är ansvarig för det. Och förutom då han så är vi ett kansli där det är en huvudsekreterare som är Per Magnus Nilsson. Och så är det vi två sekreterare, Anna Belander och jag, Kristina Zetterlund. Och jag tänker, jag ska med risk för att trötta ut er, men just det där, därför att göra policy, det är verkligen ett görande. Och det är inte någonting som... vi hörde också här att det är ett ganska komplicerat görande. Men med risk för att trötta ut er så vill jag visa er lite... Jag tar bara nästa... Nej, fick jag inte min... Tack och hej då! Jag hade en liten bild här på för det man får se är att man får direktiv. Det vill säga att det är inte vi i den här gruppen som sitter liksom låser in oss och säger att tänker fritt och stort, vad kan politik och arkitektur och design vara? Utan det är regeringen ger oss direktiv. Det här vill vi att ni ska titta på. Och då fick vi, och det är den förra regeringen som tillsatte det här, och då fick vi 8 punkter som vi har då formulerat till 8 punkter vad vi ska göra. Och det handlar dels om fundera kring en ny politik som är det övergripande. Vi ska titta på erfarenheter från andra länder och det är ganska mycket det vi har gjort här idag. Alltså, vad har andra länder gjort och hur kan Sverige använda sig av det som andra länder har gjort? Hur kan staten verka som förebild inom arkitektur, form och design? Hur kan vi förbättra kompetensen i den offentliga upphandlingen? Den statliga upphandlingen är, jag vet inte hur många miljarder det är, men det är en enorm mängd miljarder som staten upphandlar för. Och hur kan man då titta på det från ett arkitektur-, form- och designperspektiv? Sen ska vi titta på om det finns behov av lagstiftning. Vi ska titta på språken och begreppen. Och sen ska vi titta på kompetens och samverkan, alltså hur vi kan... utbildning, forskning, från grundskolan och upp till liksom, forskningen. Och sen så ska vi eventuellt föreslå nya politiska mål för det här området. Är det någon av er som vet vad de nuvarande politiska målen för arkitektur, form och design är? Inga. Nej. Jag hoppas att vi lyckas bättre. Och sen så med den nya regeringen så har vi fått tilläggsdirektiv. Och de handlar om hållbar utveckling.
men hållbar utveckling ganska mycket som en social hållbar utvecklingsperspektiv. Och det sista handlar ganska mycket om det som vi har pratat om här idag, om dialog och delaktighet. Så det här är vår lilla nätta uppgift som vi har framför oss. Och jag har varit involverad här sedan oktober förra året och vi ska vara klara 1 oktober i år. Hur gör ni då? Tar ni an det här? Ja, hur gör man? Ja, vi låser definitivt inte in oss på vårt lilla rum, utan vi har haft 4 stycken konferenser runt om i hela Sverige. Vi träffar väldigt mycket människor. Vi har referensgrupper, 3 olika referensgrupper. Vi har dessutom en expertgrupp från regeringen, som regeringen har tillsatt. Och som är då från olika departementen. Det här är en utredning som är på kulturdepartementet. Men i den här expertgruppen så ingår det experter från näringsdepartementet, utbildningsdepartementet. Så det är liksom från flera olika departement som är våra experter då i utredningen. Och som det är nu så har vi ju inte, vi har ju fortfarande en liten bit kvar. Så att det vi har gjort nu är ju framförallt kanske då att titta på det här med nya mål. Och fundera kring inriktningen på utredningen. Alltså hur man ska liksom greppa sig an det här stora området. Och där kan vi ju se att den förra politiken, eller den liksom är, som ju åstadkom väldigt mycket och som ju liksom har lagt en väldigt bra grund. Men när man läser handlingsprogrammet som heter Framtidsformer, där man då kan läsa de här politiska målen som ingen av er känner till. Så så står det också i det här handlingsprogrammet, så står det en lista. Det här är arkitektur, form och design, det vill säga att det kanske är 20 ord. Det här är det. Men vi hörde ju Anna säga här att ja, men vad är design? Ja, den frågan låter sig kanske inte riktigt svara så enkelt på 20 ord, utan det är någonting mycket mer komplicerat idag. Alltså under de här 20 åren som nästan har gått sedan den förra politiken så har ju inte bara samhället förändrats eller förståelsen av samhället, utan också praktiken är väldigt stor utsträckning förändrats. Och i den förändringen så ser vi just ganska mycket utav det som ni har pratat om här idag. Alltså just det där att ja, men det är en praktik som är i samhället för människorna och som måste ta sin utgångspunkt här. Mm. Att det är både en design och en politik för arkitektur, form och design som liksom måste ha det perspektivet. Det vill säga att vi ser att arkitektur, form och design kan vara med att hjälpa politiken att möta de stora utmaningarna som vi har i samhället. Spännande. Det var väldigt roligt att du kunde komma hit idag som är mitt inne i den här processen. Ja. Och jag är jätteglad för att jag fick komma hit idag, för att alltså jag ser att just det här aktiva förhållningssättet som vi har vi fått se väldigt många bra exempel på här idag. Det har varit otroligt inspirerande att få vara med och lyssna på alla exempel och höra diskussionen. Fantastiskt, en jättebra och spännande dag. Tack! Tack! Och lycka till med arbetet, verkligen! Det ska bli spännande! Nästa gång vi kör Uppdrag användare, för er som springer iväg vill jag bara säga, för er som har möjlighet att stanna så kommer det någonting på slutet som är worth waiting for. Jag vill bara säga det. När vi kör Uppdrag användare nästa gång, då kommer vi ha en mentimeter om de politiska målen inom det här området, bara så att ni vet. Nu ska ni jobba lite, det är pysseldags. Ni kommer ihåg namnlapparna. Alla har ju satt upp sina pluppar där på molnen. Men ni har ju också era namnlapp där det finns en 2 kvar där ni inte har skrivit någonting än kanske. Om ni vecklar ut namnlappen och skriver efter att ni har varit här idag, finns det någonting som ni kommer att ta med er och göra imorgon för att kanske förändra framtiden som ni vill att den ska vara? Skriv ner det och lägg tillbaka namnlappen i den här lilla fickan. Vi kommer att ta hand om det här sen på ett väldigt snyggt sätt, tror vi. Gyllene micken! Herregud, nu är det dags. Är det guldkuvertet?
Ja. Du, så här ser det ut på designspråk. Det gyllene kuvertet. Ja, det är A. Och jag tror att jag vet vem det är. Men jag ser inte den här personen. Där, längst bak. Anna Herdlicka, det är du som kommer att ta en plats i panelen som börjar alldeles nu. Presentera panelen. Ja, gör du. Okej, då är det lika bra att vi tar upp panelen. Varsågod upp på scen, Anna. Grattis! Jag tycker hon är värd en applåd. Ja, du är också välkommen, Robin Edman. Har ni träffat tidigare? Han ska också vara med i panelen. Vad sa jag? Thomas Edman. Jag fick hjärnsläpp, ja. Som min dotter brukar säga. Jag vet ju att du heter Thomas. Jag ropar ju efter innan. Visst hörde ni det, att jag visste att han heter Thomas? Ja. Det börjar bli sent på dagen. Även konferensiärer blir trötta. Jo, Thomas Edman ska vara med i panelen. Vi har Andreas Richter från Användningsforum. Varsågod igen, upp på scen. Vi har också Sofia Svantesson som vi inte har träffat tidigare idag. Välkommen upp. Sofia är grundare och designstrateg från Ocean Observations. Och det är en designbyrå som tror på medskapande och hjälper organisationer över hela världen med tjänstedesign och digitala strategier. Och ni har en imponerande lista på kunder, bland annat Electrolux, Samsung, Regeringskansliet och AX Foundation. Det är Antonia Axel Jonssons stiftelse för hållbar samhällsutveckling. Imponerande. Och så gyllene micken då, Anna Herdlicka, är det så du heter nu? Herdlicka, förlåt mig. Jag får se en annan. Ja, det är ORD. Upp och ner. LICKA, Herdlicka, om man är ute någon annanstans. Vill du att jag ska säga vad jag gör? Ja, absolut. Ja, jag är en av de som inte är designer. Jag är fastighetsekonom och lantmätare. Har egentligen utbildat värderare, men har jobbat med utvecklingsprojekt hela min yrkeskarriär. Och väldigt mycket har jag med byggd miljö att göra, eller allting har med byggd miljö att göra. Jag kom till Svid första gången 2006 och sa att jag ville köra ett sommardesignkontor med fokus på den byggda miljön, och då sa de nej. Så då körde jag i alla fall, och på den vägen är det. Jag har varit med i Gällivare på City Move heter den, och sen så har jag träffat ett par andra här i samband med Interdesign i Mumbai, och nu arbetar jag med ett företag som heter dels mitt eget, men jag arbetar också med ett företag som heter Projektengagemang kring arkitektur. Vi är 14 arkitekter i Visby och 20 i Stockholm, och så har vi ett litet lokalkontor i Göteborg också. Och vi arbetar med design och dialogmetoder när vi arbetar med samhällsutveckling och sjukhusbyggen. Välkommen upp i panelen. Jättekul att du är här. Eva-Karin, du ska föra den här panelen, så välkommen upp. Jag tänkte bara, nu när du nämner City Move, 2009 var ju det i Gällivare, när man samlade personer från, ja, var det 18 olika länder under 2 veckor i Gällivare, med olika professioner, olika nationaliteter, som tog fram nya idéer på hur man gör för att bygga upp nya städer så bra som möjligt, hållbart och attraktivt. Och Claes Frusén, tidigare anställd på Svid. Du var ju en av dem som drev detta projekt. Väldigt bra projekt. Kul att du är här, Claes. Ja. Ett fantastiskt projekt som jag hoppas att någon tar vidare, för att det här har fått ringa på vattnet, och nu när man skulle bygga om New York, eller bygga upp New York på nytt efter Katrina. Nej, inte Katrina, det var ju New Orleans. Vad heter det? Förlåt mig. Sandy, stormen. Då refererar man faktiskt till City Move i Gällivare. Så det är imponerande. Eva-Karin, är du redo? Ja, vi väntar på några frågor, va? Just det. Inför panelen. Mm. En mentimeterfråga. Om ni går in då igen på govote.at så borde den finnas där. Den står inte med där. Ja, jag kan också nämna då, eftersom Katarina står med på skärmen, att hon har tyvärr fått förhinder, så hon deltar inte i panelen. Från mitt universitetet i Sundsvall. Mentimeterfrågan, är den på gång, Caroline? Jag kan ju säga den, ni ser den säkert i era telefoner. Tänker du på om de användare du har med i designarbetet tillhör någon minoritet? Och då är svarsalternativen ja, alltid, ja, men det är svårt,
Nej, faktiskt inte. Och med den frågan lämnar jag över till dig, Eva-Karin, och panelen. Har alla röstat? Har ni röstat? Nej. Ni får rösta live så här. Ska vi börja med Sofia? Ja, vi kör med den här handmicken nu. Ja. Som inledning, bara den frågan. Vad är din reflektion på den? För ditt, ja, men både ja och nej. För ibland så inser man inte att man har med minoriteter att göra, utan du måste ut och möta användarna för att förstå. Som i ett projekt som vi har jobbat med Karolinska institutet och tagit fram en ny screeningtjänst för ledgångsreumatism, så var liksom hela användargruppen som vi började med för att få insikter för att kunna skapa den här nya screeningen, det var, de flesta var svenskar, svensk bakgrund, födda i Sverige, däremot inom ett stort åldersspann. Men när vi kommer ut och testar tjänsten i orter eller på ställen som i Hässelby och Södertälje och så vidare, så visar det sig att här har vi många människor som pratar arabiska, farsi, somali och så vidare, som kanske inte kan använda den här tjänsten och som är jätteviktiga även för dem. Men då fattar man ett ganska snabbt beslut om att översätta den här tjänsten till alla de språken, vilket jag tycker är fantastiskt av offentlig sektor och hälso- och sjukvård att göra det och fatta det beslutet så otroligt snabbt. Och det, då kunde vi gå ut och ta reda på, få fler insikter från just den här minoritetsgruppen. Men vi tänkte ju faktiskt inte på den från början. Nej. Men med hjälp av intervjuer och användartester och så vidare så upptäcker man nya användargrupper, och det är så himla viktigt. Mm. Andreas, jag tänker på, du måste ju få massa frågor om det här. Från människor i offentliga sektorn eller policyvärlden som säger, hur gör vi? Ja, vad säger du då? Det är det vi inte heller har svar på. Jag tänker på det du säger, Sofia, jag tänker på personer med funktionsnedsättning. Vi har haft vårt projekt Hela resan, där vi tittade på lokaltrafikresor. Där var det just personer med funktionsnedsättning som var medskapande. Samtidigt som vi inkluderade inte personer som hade behov av andra språk. Och det är ett val man förmodligen måste göra av praktiska skäl någonstans. Vilka är vi involverar från början? Sen behöver man testa i ett senare skede med fler grupper. Men ja, universell utformning, design för alla, det är en strävan. Men att faktiskt lyckas och från början få med alla eller testa med alla, det är nog svårt ändå, tror jag. Jag tänker att du får inte bli fri, ja, än. Du träffar ju massa människor, tänker jag, som sitter då i offentliga sektorn. Och ni försöker inspirera via användningsforum, designprinciper och så. Vad tror du kan vara det största motståndet? Är det begreppet eller vad kan det vara? Jag tror mycket av det här som diskuterats och frågats om idag. Hur förklarar man design för någon som inte varit med? Det har ju du och jag pratat om en del i våra fredag eftermiddags telefonsamtal. Mm. När jag är fyrkantig byråkrat och du säger, ja, men du måste våga släppa taget. Just det här att våga testa och vara med på processen. Nu har vi haft en sån process och det har varit väldigt lärorikt. Men man måste våga testa igen. För att man vet inte målet. Man har kanske sin budget, man har sin tidsplan. Och, ja. Men det är svårt. De goda exemplen behövs där någon säger, ja, men vi har testat, vi har lärt oss och det här tror vi var vinsten med det. Mm. Alltså, det kanske inte måste vara kronor och ören, men det måste vara nyttan av att använda en designprocess som man lyfter fram. Det är ju en intressant reflektion, eftersom man kan tänka sig vad många goda exempel vi har lyft fram idag. Men utmaningarna, de är ju ännu fler. Och de goda exemplen, de baseras ju alltid på massa utmaningar. Det är viktigt att komma ihåg. Thomas, ja. Hur tänker du på om användarna du har med i ert designarbete tillhör någon minoritet? När man får den så där rakt upp i ansiktet så tänker man, oj, just det här med alldeles för lite, tror jag, att det sanna svaret är. Och så tänker jag att då får man försöka gömma det i något klokt och förståndigt. Och då tänker jag ungefär så här, att om precis som temat för dagen. Och så tänker vi kring designarbetet i Experio också, att det egentligen handlar inte, det är inte design som är i första rummet, utan det är ju i vårt fall patientens delaktighet som ligger i första rummet. Det är det vi jobbar med, att få med oss personal och patienter på gemensamma utvecklingsprojekt. Och att det handlar om deras behov och att vi ställer det i centrum. Och då har man ju på något vis någon form av grundläggande normkritiskt förhållningssätt. Att det handlar om att skapa den bästa lösningen för de som finns där. Så jag tror att vi förhoppningsvis, skulle jag ändå säga, trots att vi på scen har ett grundläggande normkritiskt förhållningssätt som gör att vi fångar in de här minoriteterna. Men jag inbillar mig att vi kan bli bättre i att ibland
förstå att vi missar dem för att de i alla fall osynliggjorde de där människorna som man vill få med. Jag tror vi kan bli bättre. Mm. Anna, vad säger du? Du har nickat här lite. Ja, jag har nickat lite igen. Jag kan hålla med dig, Thomas, om att man måste ha en grundläggande förhållningssätt som utgår från att det alltid finns någon som inte är som alla andra. Men sen så kanske man kan titta på hur ens egen grupp ser ut också. Om vi pratar om etniska minoriteter, är det helt svenska blonda grupper vi arbetar med? Eller har någon ett namn som inte går att stava? Eller kommer man någon annanstans ifrån? Men sen handlar det ju också om, och det är ju liksom olika områden man designar i. Vi arbetar i bostadsområden och just nu arbetar vi söder om Stockholm i ett invandrartätt område. Och där prövas ju det här direkt. Men det handlar ju fortfarande om att vi möter alltid människor och det är människors behov vi ska se utifrån. Och det får vi ju liksom göra med de metoder vi använder. Mm. Jag skulle vilja säga, eller få Sofia, du skulle jättegärna få reflektera över det här med vem vi sätter i centrum, om det är användaren. Tycker du idag att det har varit för mycket fokus på design? Har det varit design som har varit i centrum eller har det varit användarna? Nej, jag känner att kanske den största utmaningen är att jag tycker att det här eventet är helt fantastiskt. Jag har fått så otroligt mycket inspiration och jag hoppas att alla går ut och pratar om det som man har lärt sig här idag. Problemet är att det är ganska mycket preaching to the choir. Vi som är här är jätteintresserade av det här ämnet. Kommer du ut på en konferens som handlar om affärsstrategier, innovation generellt, så handlar det om teknik, teknik, teknik och affärer, affärer, affärer. Och man måste slå sig in med användarperspektivet, med designperspektivet. Och där tycker inte jag att man ens behöver göra någon skillnad. Vi måste bara ut och missionera om det budskapet på först ett basic plan och sen mer och mer, vad ska jag säga, djupgående och avancerat. Och där har vi jättemycket att göra för att jag försöker själv bjuda in mig till konferenser ibland för att få liksom komma ut med det perspektivet. Och det är så här, men Sofia, du måste ju förstå att vdn på Ericsson är mer intressant än vad du är. Man kommer för att lyssna på honom. Och då känner jag så här, det här med färdiga företagspresentationer som är 6 månader gamla som folk står och drar. Kommer det förändra samhället? Kommer det hjälpa folk att förstå hur vi ska liksom ta oss framåt? Förlåt, nu pratar jag egen sak. Men vi måste ju finnas där och prata om användare och design. Ibland så fantiserar jag om att annonsera ut den här fantastiska affärsstrategikonferensen om teknik och affärer. Och sen när alla kommit in och satt sig så låser vi dörrarna. Och sen så pratar vi bara om användare och design och låter dem testa metoder och prototypa hela dagen. För de som vi vill åt, de kommer ju inte alltid på de här eventen. De bara väljer bort det med en gång. Så att användare och design, vi måste bara fortsätta prata om det så mycket vi kan och trycka och slå och hota oss in om det så behövs. Anna, du vinkade lite. Jag har ju en annan sida av mig själv också. Det är det att jag är fritidspolitiker. Jag sitter i regionstyrelsen på Gotland. Det låter ju inte så mycket fritid. Det har jag ingen. Men jag tror också att politiken behöver komma in i det här. För politiker är en speciell sort och det är ju det här med att man kanske inte alltid vet vem man beslutar för. Och så säger man att ja, men så här är det. Ni vet, de där ute, så här funkar det. Och att få in designmetodik och designtänkande i politiken, det skulle göra världens skillnad. För då skulle man helt plötsligt se sina väljare. Men det är farligt, för de kan ju säga någonting som inte jag tycker. Och då blir det jobbigt med politiken. Så att politiken. Ska vi ta ett gemensamt där? Vi låser in dem i riksdagen och så kör vi. Jättebra. Vi har ju ett sånt seminarium coming up ganska snart. Så vi får väl prata om hur vi gör det utan att det blir allt för farliga. Har vi en mentimeterfråga igång igen? Vilken sektor har kommit längst i arbetet med att involvera kunder och medborgare i utveckling av tjänster och produkter? Thomas, offentlig sektor är den blåa. Du sitter ju liksom mitt i den blåa där. Vad har du för reflektion kring det här? Oj. Nej, det är ju att det där är ju helt fel. Skulle jag säga. Men du försöker väl att höja. Vad är de största utmaningarna? Ja, men jag tror ju faktiskt på fullt allvar att den där bilden inte riktigt stämmer. Jag tror att offentlig sektor är mycket bättre än... Ja, du håller med. Ja, vad skönt. Fast de tror inte det själva.
Men hur långsamt som vi liksom går in nu i, vi har ju redan varit länge på väg in i ett tjänstesamhälle där det snarare är, vi kanske inte ens pratar om tjänsterprodukter utan snarare om värdeskapande erbjudanden eller liksom det värde som vi skapas i för oss som användare, så är det ju så helt uppenbart i offentlig sektor att det där värdet samskapas mellan organisation och patienter eller bussresenärer eller någonting sådär. Så jag tror att vi har det i offentlig sektor ganska inbakat och längre ut i organisationerna, fast vi lever med organisationer som inte har fattat det och som inte törst upp det och inte riktigt har tagit full kraft om det. Men jag tycker att jag ser mycket oftare privata företag, inte minst i Värmland där jag bor, som inte har en jäkla aning om vad deras kunder egentligen vill eller behöver eller är skitdåliga på att skapa värdeskapande erbjudanden för dem. Så att jag skulle säga att det där är fel. Det stämmer inte. Ni har fel, säger du. Sofia, ja. Ge henne micken. Jag kan ju inte generalisera för jag har inte jobbat med alla offentliga förvaltningar och myndigheter och privata företag i hela Sverige. Men några har jag jobbat med. Och jag ser att de som går ut till exempel och upphandlar tjänstedesign, det är ju framförallt myndigheterna. Det är inte många privata företag som ens använder det uttrycket. Och att just ha en budget för att samla på kundinsikter och användarinsikter och ha det som en viktig del i sin innovationsprocess eller i sin förändringsprocess, det ser jag i alla fall mycket mer inom den offentliga sektorn och framförallt inom hälso- och sjukvård, tycker jag. Mm. Och det värsta jag känner också är privata företag som är enormt vinstdrivande, har jättemycket pengar, går riktigt, riktigt bra, men ändå sitter med någon slags desktop research och förväntar sig att man ska ta fram betalningslösningar för den afrikanska befolkningen utan att ens träffa en enda människa från den världsdelen. Så ser det ut ibland. Mm. Andreas och sen Anna. Jag ställde frågan och jag hade inte förväntat mig det här svaret, men jag tycker att det är intressant för att man hör ofta, okej, iPhone, det är så superbra design, men det är också på en marknad där man kan välja, jag ska inte säga att det var en lyckträff, men det är en helt annan marknad än offentlig sektor. Från offentlig sektor ska vi erbjuda någonting. Du väljer vilken kommun du vill bo i, men det är liksom inte Samsung, iPhone, Sony Ericsson, vad som nu har försvunnit från marknaden, utan du bor där du bor, man ska erbjuda en bra tjänst och det gör man från offentlig sektor. Jag tror att man är väldigt intresserad av användarna. Eller man lever för användarna på kanske ett annat sätt än när man säljer. Anna? Men det beror ju också på vilken nivå man är på. Om man är på statlig nivå eller om man är på landstingsnivå. Eller, det är ju politiskt styrda organisationer och allting. Men jag tror att det handlar också om att det finns väldigt mycket kvar att göra vad det gäller beställarfunktionen. För man möter ofta när man kommer ut och ska presentera lite ett nytt sätt att göra någonting på, att man är lite osäker, just som vi hörde förut här, att man förväntar sig att få det man pratar om när det kanske kan bli något helt annat, och man vågar inte ge processen riktigt så mycket luft som den skulle behöva. Så på beställarsidan tror jag man behöver jobba väldigt mycket mer. Men jag tror också att bilden är fel. Offentlig sektor är lite järvare, även om de kanske inte förvaltar det alla gånger. Ja, det är en kort panel här idag, så att jag skulle vilja bara få ett litet avslutande ord från er alla. Vad har ni skrivit på era tvåan, på era lappar? Vad ska ni göra imorgon? Ska ni göra något särskilt efter idag för att förändra den framtiden som ni är en del i? Det kan ju vara så att ni inte har skrivit det. Jag kommer inte kontrollera. Ni kan ju bara jobba på, ska Anna göra. Ja, det är bra. Sofia, vad ska du göra imorgon? Jag har fått jättemycket inspiration till att vässa argumenten för en tjänstedesignkonferens som jag ska vara med på i Tokyo om en och en halv vecka. Och den japanska marknaden är ju på väg käpprätt åt helskota. De har enorma problem i det landet, tyvärr. De behöver ju enormt mycket innovationskraft och de behöver börja titta utanför sina landsgränser. Så att jag hoppas att vi kan gå dit och vi är några stycken som ska prata på den här konferensen och få dem att förstå hur design kan faktiskt hjälpa dem att börja tänka om och tänka nytt och innovera och skapa produkter som de kan sälja utanför sitt land också och inte bara på den inhemska marknaden. Mm. Kul, lycka till! Andreas, vad ska du göra imorgon? Jag vill bli lite mer öppen i det egna arbetssättet och få mina kollegor att bli det också. Vi har hyfsat öppet arbetssätt, men det är mer så här, okej, vi lägger upp någonting på webben, tyck till,
och så lyssnar vi. Men kanske mer uppsökande också. Kul. Lycka till med det också. Tack. Thomas. Menar du precis just imorgon? Ja. Jag ska inte kontrollera det heller, så du får ljuga. Jag får ljuga. Nej, jag ska inte ljuga. Nej, men så här känner jag att jag tror ju på något vis att det är så där självklart att de människor som använder grejer får med och bestämmer hur de ser ut, så kommer de att funka bättre. Och det är någon slags ambition med Experio Lab också, att de patienter och närstående som använder sjukvården får vara med och bestämma, så kommer de att funka bättre. Och det kommer jag ju fortsätta med imorgon också. Och det är ju också temat för konferensen. Att jag tror ju genuint på det där, att det kanske inte handlar så mycket om vad jag gör i min vardag eller vad vi som kollegor på Experio gör, utan det är vad vi kan förmå de där andra där ute till att göra varje dag. Det är då förändringen kommer. Så det kommer alltså att fortsätta med. Och så kommer jag lägga till då också temat för konferensen. Och nu idag People Powered Future-skylten står där borta. Att det är ju faktiskt, framtiden blir ju den, vad vi gör den till, och det gör vi ju tillsammans. Så jag kommer lägga en del engagemang och få det där och bli så bra som möjligt. Lycka till! Jag tänker inte ljuga, men imorgon så ska vi faktiskt fortsätta arbeta med att rigga för våra Black Box Talks som vi kommer ha under Almedalsveckan, där vi just kommer prata om utveckling med design, arkitektur och byggd miljö. Men det kommer mer om det framöver. Lycka till med det. Tack. Tack panelen. Sofia, Andreas, Thomas och Anna. Ni ska också få choklad. Varsågod. Varsågod. Hörrni, det här med Melodifestivalen. Undrar ni vad det är eller? Nej. Björken som står där borta, har ni lagt märke till den? Vet ni var den har varit med någonstans? I Melodifestivalen. Och den har en uppgift här idag. Helena ska berätta om den uppgiften. Du ska också introducera avslutet för idag. Då skulle jag behöva hjälp att plocka ner de här borden. Jättebra. Så vi ska liksom göra rent på scenen. Perfekt. Det är så underbart när man bara säger gör så händer det. Knäppa med fingrarna. Jag tycker att det har varit en fantastisk dag, och precis som Thomas Edman sa, att det handlar om framtiden och det är vi som skapar den. Det är vi som är användarna. Det börjar alltså hos var och en av oss själva och i våra liv. Trädet där, det är ett kändisträd, precis som Eva-Karin sa. Det har varit med i Melodifestivalen, och Hasse Andersson, han har signerat det här trädet. Så om ni vill ha lite så här star feeling, så går ni och känner på trädet. Du tyckte att det var så mycket star quality på han. Han är helt fantastisk. Hasse Andersson, Kvinna Böskeband från Skåne. Nu så ska vi få träffa två av faktiskt Sveriges främsta artister, som båda två har varit med i Melodifestivalen flera gånger och även i Eurovision Song Contest. Innan de ska avsluta så ska jag tala om hur ni ska använda trädet. För ni har ju fått skriva på era namnlappar. Och det har ni inte gjort för ingenting, utan innan ni går härifrån så vill vi att ni hänger era lappar, namnlappar, i det där önsketrädet. Och då kommer det att bli sanning, eller hur? Mm. Och det är en gammal kinesisk tradition. Så blir det. Så häng det i trädet när ni går härifrån. Jag vill tacka er så jättemycket som har varit här idag. Det här är alltså de som ska avsluta. Vad är den andra personen? Det här är Lars Hägglund. Ge honom en varm applåd. Lars är både sångare och gitarrist idag. Och det här är Caroline Jönsson. Och de ska få avsluta med en låt som vi tycker speglar och symboliserar det här temat för dagen väldigt, väldigt väl. Så stort tack från Svid till er alla, från er alla, är det man brukar säga? Från oss alla. Från oss alla till er alla. Stort, stort tack. Och om ni inte ser det, jag måste ju få säga, jag är lite stolt. Det här är star quality. Det här är min lilla syster också. Caroline Jönsson, applåd. Thank you.
You think you own whatever land you land on. The earth is just a dead thing you can claim. But I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. You think the only people who are people are the people who look and think like you. But if you walk the footsteps of a stranger, you learn things you never knew, you never knew. Have you ever heard the world cry to the blue corn moon, or ask the grinning bobcat why you grinned? Can you sing with all the voices of a mountain? Can you paint with all the colors of the wind? Can you paint with all the colors of the wind? Around the hidden pine trees of the forest, come taste the sun trees, berries of the earth. Come roll in all the riches all around you, and for once never wonder what they were. The rainstorm and the river are my brothers. They hear on, then they utter on my friends. And we are all connected to each other in a groom, in a circle, never ends. Have you ever heard the wolf cry to the blue corn moon, or ask the grinning bobcat why he grieves? The voices of a mountain. Can you paint with all the colors of the wind? Can you paint with all the colors of the wind? How high can a sycamore grow if you cut it down? Then you never. Corn moon, for whether we are white or copper skinned, we need to sing with all the voices of a stranger. We need to paint with all the colors of the wind. You can own the earth until, and you own the earth until. You can paint with all the colors of the wind. Tack ska ni ha. Thank you. Merci. Er med en härlig känsla och Colors of the Wind, ni har kanske hört den från Pocahontas, och vi tycker verkligen att det är People Powered Future. Var med er nu, ha en trevlig kväll.